vill jag att ni slår ihop era handflator för kvällens rostare. Först ut är Johannes Finnogsson. Albin Ulfsson. Elinor Svensson. Petrina Solange. Henry Bowers. Johanna Wagrell. Anton Magnusson. Så välkomnar vi kvällens Toastmaster Simon Chippen Svensson. Fan vad gött att ni är här. Så jävla gött det kommer bli ikväll. Vi ska roasta Simon Järnfors. Vi har en liten tradition på Unior att alltid roasta folk som skapar barn. Första gången så roastade vi Emma Knyckare som satt på scen och var gravid. Andra året så roastade vi K. Svensson vars fru i samma stund var gravid. Och därför blev vi så himla glada för 2 månader sedan när vi hörde att Simons flickvän Angie gjort abort! Kill the unborn baby. Kill the unborn baby. Dance. Kill the unborn. Kill the baby. Kill the baby tonight. Ja, ni var nästan med. Svår text ni gjorde där, Anton. Ja, det är härligt. Jag tänkte att jag skulle bara börja med och förklara en grej som, så att ni hänger med på skämten. Så det är så roligt Simon är där ute med sin keps på. Och han ser liksom inte då uppåt. Han går in i bordskanten så hela tiden. Så jag trodde ju alltid att Simon hade liksom keps på sig för att han är hiphoppare och så, att det är coolt. Men sen fick jag höra nu för ett par veckor sedan, och det här kanske kommer upp idag då, att han har inte keps för att han är hiphoppare. Han försöker bara dölja att han är så kort. Idiot. Ha hög hatt istället, jävla CP. Nej, det känns inte bra att prata illa om någon som inte är här inne. Så nu är vi en stor applåd till Simon Järnfors! Ser ni honom? Ja, ja. Vi satte lite kuddar där så han skulle komma upp lite så att han blir illamående annars, stackars Simon. Ah, fy fan vilket härligt gäng. Jag har så jävla höga förväntningar på den här kvällen. Det är helt sjukt. Det kommer bli så jävla ball. Kanske lite dumt att ha så höga förväntningar. Sist jag hade det var på när jag skulle lyssna på Simon och Anton senaste singel. Åh, snark. Vad heter det? Jag ska ta mitt liv på klubben. Ja. Ännu ett patetiskt sätt att försöka provocera Simons pappa. Blir du arg nu, pappa? Pappa? Jag ska ta livet av mig, säger jag, pappa. För helvete, killar. Det enda som var provocerande med den låten var att ni säger att ni ska ta livet av er. Så gör ni inte det, för helvete! Ta livet av er. Oj. Den här roasten eskalerade snabbt. Det är kanske där vi ska landa sen. Vi kan kanske ta det lite lugnt. Jag tänkte att vi kanske kan bara kolla på det här sköna gänget. En del av dem känner igen från tidigare. Känner ni igen Johannes Finnogsson? Ja. Det är inte helt lätt att känna igen honom. Han blir tjockare för varje år. Snart fyller du Globen, Johannes. Ja. Yeah. Det är gött. Alltså himla många av er kommit hit, det är himla härligt. Vi har, det här kan jag också säga, tagit in lite för många för brandskydds. Så jag vet inte om ni såg lappen där eller skylten där står att den här lokalen får det max vistas 500 personer eller Johannes Finnogsson. Ja, det får vi ta sen ifall det skulle hända någonting. Fan vad härligt, vi har hela specialisterna i gänget här. Fan vad coolt, alla tre på samma scen samtidigt. Hur ofta händer det? Förutom varje dag. Och när alla de tre är någonstans, då vet man att Elinor Svensson är i närheten. Får jag vara med? Du får inte vara med, Elinor. Nej.
himla tråkigt. Ni tre specialister, jag vill säga specialisterna, killarna då. Man skulle morfa hela ansikten så skulle ni se ut som Alfred E. Neumann. Serietidningsskämt. Bra, så att vi har det gjort här. Bara. Egentligen är det mest du, Albin, som ser ut som... Nej, men det är väl härligt den här kvällen. Vi ska liksom ta oss igenom Gärdenfors karriär, tänker jag mig. Ska se lite... fan, vilken lång karriär du har haft. Helt otroligt. Vi är lite gamla och du har gjort så jävla mycket mer än mig. Jag är inte avundsjuk eller så, men vad ska vi börja? Har ni läst Simons 120 dagar? Ja. Sånt jävla spännande. Coolt projekt. Han gav sig ut i 4 månader så sa han att jag ska inte vara hemma någon gång. Han bara bodde hos fans och samtidigt då knullade med dem. Fan vad du knullade där. Helvete. Men kolla på honom. Alltså det är svårt att inte bli avundsjuk på den här killen. Framåsikt, men framförallt så jävla snygg. Jävla snygg kropp. Sexy som fan. Helvete, jag tror inte det är många här inne som inte någon gång onanerat och tänkt på Simon Gärdenfors flickvän. Nej, det har vi ju. Så inte jag i alla fall. Jag vet inte ens om det är lagligt att göra det. Hon är väldigt ung, jag vet inte exakt. Men för att sätta det i perspektiv, min 10-åriga son är närmare henne i ålder än vad jag och Simon är. Hur gammal är hon? 120 dagar? Något i den stilen. Nej, men det är intressant. Han gör så många olika grejer, men oavsett vad det är, liksom podcast, serier, rap, stand-up, så är det alltid något skämt om att knulla barn. Och jag tycker det var väldigt roligt. Tills du blev ihop med ett barn, för fan. Det är lite äckligt heller. Ni känner säkert till han alltså, hur länge som helst, han var stor på indiescenen när han började med stand-up. Han var liksom hur stor som helst jättelänge. Med sina serier, så Las Palmas och soloprojekt och allt möjligt skit liksom. För er som inte har koll på indiescenen, indie är alltså förkortning av indie så bra. Indie är jättebra liksom, där var han stor på den scenen. Men ibland blir han mainstream, lille killen här. Ja, det är en sak som alla ska gilla. Det är när han jobbar med Frej Larsson eller Peter Wahlbeck. Alltså med någon som är bra på riktigt. Så ja, då blir det mainstream. Far och son, förresten. Det är roligt man läser beskrivningar om den gruppen. Att det är så. Ja, far och son består av rapparen Frej Larsson och en jätteduktig skådespelare. Han ser ut som en rappare, beter sig som en rappare. Men sen när han öppnar munnen, vet jag fan vad som händer. Det är enda projektet Simon håller på med där det inte pratas om barnknull eller bajs eller någonting. Fan, ni är såna härliga, vad heter det, påvelrammelrappare. Det är en komplimang, jätteroligt ju, men ni kommer ju aldrig vinna Karamelodikstipendiet eftersom det bara handlar om droger. Det är LSD och ecstasy. Kokaina. Men vi som känner det, du håller inte på med sånt, Simon. Inte såna tunga droger, nej, nej, nej. Om dina raptexter hade varit lika självbiografiska som dina serier, då hade det mer varit så, jag tar Viagra! Mm. Men ni ska inte tro nu att han tar Viagra för att han har problem med erektionen, absolut inte. Det är mer så när Simon tar Viagra, då växer hela han till dubbelt så stort. Han ser liten ut nu, men ni ska se när man är fylld av blod, bara så... Jävla sexgud. Tal om droger, du tar inte så mycket droger så, men det är intressant, jag har hört att du är beroende av lustgas. Det tycker jag fan är ironiskt, en jude beroende av gas. Ja. Nej, men förlåt, men det är inte bara flams och trams du har gjort i din karriär. Det finns exempel, till exempel boken när du skriver böcker, Död kompis. Det, ja, precis. Kan vi säga. Det är ju en väldigt sorglig berättelse då som handlar om hur Simons bästa kompis dog i sviterna av att läsa Simons serier. Simons kompis heter Kalle, jag känner honom lite grann också, fick samma gymnasieskola faktiskt. Och jag fick samma sjukdom, hjärnhinneinflammation som Kalle. Så jag läste den här boken för jag tänkte, någonstans står det nog någonting om mig, va? Läste den här jävla boken 2 gånger. Inte någonstans ett ord om mig! Det måste vara som när Johanna Wagrell googlar sig själv. Ja! Men den handlar inte bara om hans kompis som dör. Det är väldigt mycket också om hur mycket han inte får ligga för att han inte är känd än. Det är väldigt mycket runk i den boken, Simon.
tycker det är så fint och gulligt att du tänkte att jag ska skriva en bok om min hemska historia när en kompis dog. Men 70% ska handla om när jag runkar. Det är... Runk! Nej, men som sagt, jag kände den här Kalle lite grann och visste vem Simon var på den tiden. Han ville ju inte, alltså Simon ville inte vara min kompis, va? Att jag var för töntig. Så det var ju så som det var, va? Och sen så då... Jo, men jag var säkert töntig, det var, det, han hade inte fel i sak. En vecka efter när Kalle dog, då fick jag samma sjukdom då, var väldigt nära att dö. Men vet ni vad jag gjorde? Jag överlevde! Bara för att reta han! Töntens revansch! Jag visste att han skulle sitta hemma och tänka, varför överlevde inte Kalle och den här tönten kunde dö? Lite samhällsjudo, ja? Där fick du. Nej, hörrni, nu ska jag stå och prata tråkiga historier om ni har höll på att dö. Vi går över till kvällens första roastare. Det är, just det, Johannes Finnlaugsson. Vi jobbar ju ihop med den här klubben Under jord, vi driver den tillsammans. Så det är inte alls så lätt att jobba med Johannes. För han kan vara väldigt tjurskallig. Eller för flintskallig, det kan det vara. Ja. Väldigt flintskallig då och då. Några veckor har jag att han alltid bara är så här hård och tuff och så skämtar. Men jag ska berätta att Johannes Finnlaugsson är en riktigt bra vän. Fantastiskt, han är väldigt varm och omtänksam. Förlåt, omkretsam. Han har stor omkrets. Och varm, jag vet inte egentligen, men jag tror det är för han alltid svettig så under armarna. Jag vet att han hatar när jag skämtar om det, för han tycker att det inte är sant. Till skillnad då från alla skämt som jag kommer få nu, som då är helt sanna. Det vet vi. På riktigt nu, förlåt att jag skämtar om att du svettig, det är du slår inte. Det är jätteroligt att jobba med Johannes Finnlaugsson, för han har alltid så himla bra idéer. Tror man? Tills man kommer på att det bara att hans huvud ser ut som en stor glödlampa. Serietidningsskämt! Välkommen upp på scen nu, Hoppvinna Jockes hjälpreda, Johannes Finnlaugsson! Nämen! Ska Nilla Fischer gifta sig? Jag vet att vi är på Möllan, men kunde vi inte gått en helg utan ett lesbiskt bröllop? Fan. Simon Chippen Svensson, mannen som har uppfattningen att finklädd betyder att se ut som kidnappningsoffret på en svensexa. Du har inte så mycket färg i facet idag, Simon. Du brukar ha en massa färg i så här grönt och blått och så här. Du tror det gör att du ser häftig ut. Det ser bara ut som Göran Lambert som har sprungit Color Run. Du ser ut som du gått in till en stylist och bett om clownbukacke. Nog om Simon Chippen Svensson. Ansiktet utåt för mikropenis. Jag vet vad ni tänker. Wow! Hur fick de hit gänget från Känd från podcast? Känd från podcast, men inte Albin eller Norge, han är ute på en turné som heter Känd från podcast. Vadå Känd från podcast? Ni har ju knappt en podcast. Ni är känd från någon annans podcast. Ni är känd från AMK Morgon. Men det är en väldigt spännande turné, jag har förstått att de reser runt på ett väldigt spännande sätt. De rider alltså runt i Sverige på Martin Sonnebys kuk. Johanna Wagrell är här. Johanna Wagrell har ett väldigt imponerande CV vad gäller kända män hon legat med. Mårten Andersson, Peter Dalle. Johanna Wagrell blev så trött på anklagelsen för att vara en starfucker att hon gifte sig med Johan Hurtig. Johanna Wagrell har fobi för ballonger. Det är sant, hon har ballongfobi. En sjuk grej. Men det är också konstigt. Det är konstigt. Om du nu tycker det är så obehagligt med något som signalerar glädje men helt tomt inuti. Varför gifte du dig då med Johan Hurtig?
Nu blir det här mer en roast av Johan Hurtig. Men vad fan, vi fortsätter. Johan Hurtigs pappa är gynekolog. Johan Hurtigs pappa är gynekolog. Han blev väldigt glad när Johan träffade Johanna. Och han insåg att hans son gått till hans fotspår. Och också intresserat sig för en jävla fitta. Så har vi Albin Olsson. Albin Olsson, känd från den väldigt trevliga podcasten 80 väldigt goda mackor. Jättetrevlig podcast, de gör mackor, äter mackor. Jag kan avslöja faktiskt att i sista avsnittet av 80 väldigt goda mackor kommer vara ett specialavsnitt. De kommer tillaga Albins mammas favoritmacka. Det är en dubbelmacka med bröderna Timmel. Nej, Albin, för er som inte känner till, har hamnat i bråk med Martin Timmel för att han skrev en tweet. Han skämtade om att Martin Timmels fru hade gått in i en dörr. Och Martin Timmel blev fly förbannad. Ingen snackar skit om hans dörr. Han har en viss stolthet som snickare och så. Så han blev skitlack. Men det är lite deppigt att Albin Olssons stora claim to fame är att bli utskälld av Martin Timmel. Vet du vem mer som blivit utskälld av Martin Timmel? Alla praktikanter som någonsin jobbat på TV4. Och wow, det gjorde Martin Timmel arg. Det är hans grundinställning för fan. Vad är nästa grej? Ska du göra Petrina Solange tjock? Ska du göra Elinor Svensson dryg? Ska du göra Simon Gärdenfors kort, skallig, snål, OCD-ljude? Här sitter något. Henry Bowers, det du får om du köper din promo på Överskottsbolaget. Som ni ser på honom så är en av hans hjärtefrågor att legalisera. Inte cannabis. Tidelag. Henry Bowers är rastafari och allt sånt fint. Men jag har hört att hans flickvän har silikonbröst. Jag trodde inte det gick ihop med rastafarianismen. Och det är ju så. Men för att förklara det. Hon skaffar de här bröstimplantaten på en klinik i Babylon. Henry har bara sex med en doggy style för han vill inte se på The Wickedness. Han kallar den vänstra för Wayo och den högra för Wayoyoyo. Så har vi Petrina Solange. Petrina Solange som lider av OCD. Det känner ni till. OCD står det engelska från början. OCD. Står för obese colored dyke. Engelska. Det blir inte lika bra på svenska. Vad blir det? Fet färgad flata. Det funkar liksom inte med då låter som om man bara försöker blåsa bort ett fittor som fastnat i framtänderna. Petrina Solange är en väldigt godhjärtad människa och försöker hjälpa till i samhället. Hon hjälper faktiskt afghanska flyktingpojkar. Det är hon som lär dem hur man tafsar på tjejer på äventyrsbad. Petrina Solange hade ett långt förhållande, 2 år eller något. Gjorde slut i år på Alla hjärtans dag. Petrina gjorde slut på Alla hjärtans dag. Jag tror det var lite förhastat. Hon sa att hon ville fokusera mer på geléhjärtan och choklad. Hon heter numera Petrina Solange.
Petrina Solange. Bara så du vet, i min mobil heter du fortfarande Petrina Karlsson. Precis som att K. Svensson i min mobil fortfarande heter Kringlan. Och Elinor fortfarande heter stör i full tjej på Debaser som vill börja med stand-up, svara inte. Det är sant, det är därför hon är Elinor Svensson, du ser ut som Henrik Mattisson i drag på en Halloweenfest med temat nej! Elinor Svensson är från den lilla orten Ballingslöv i norra Skåne. Hennes bror är sverigedemokrat. Det är sant. Och tänk dig alltså, det är en sjuk historia. Brossan är sverigedemokrat. Hon är programledare för liksom PK-imperiets Mecka Tankesmedjan. De är Ballingslövs egna Romeo och Julia. Det är en förbjuden kärlekshistoria, men de knullar ändå. Och alla som kan historien sitter bara och väntar på att de ska ta livet av sig. Elinor Svensson börjar bli lite kaxig, lite så här. Det går hyfsat bra för henne, men hon har förmågan när vi bokar henne att hon kör alltid för länge på scen. Hon håller inte tiden, hon kör alltid över. Elinor Svensson kör över mer än en usbek i en lastbil på Drottninggatan. Enda skillnaden är att han då och då dödar. Så har vi Anton Magnusson. Anton Magnusson, den verkliga mördaren i fallet Kevin. Anton Magnusson, tji fick ni som sa att man inte kan bli blind av att runka. Anton Magnusson, också känd som Mr. Cool. Mr. Cool. Det är viktigt att komma ihåg att Anton och Mr. Cool är helt olika. Det är en karaktär. Mr. Cool är lite ball. Anton Magnusson har Aspergers syndrom. Mr. Cool kommer från, detta är ett direkt citat, psykopatien. Häftiga texter. Anton Magnusson kommer från Trelleborg. Mr. Cool har alltid solglasögon. Anton Magnusson har alltid glasögon, särskilt slipade för astigmatiker som lider av den väldigt ovanliga sjukdomen keratokonus, som kommer leda till att han är blind inom en 10-årsperiod. Så de är olika på de sätten. Det här att du har aliaset Mr. Cool, det är ju exakt, det är precis som Sture Bergvall och Thomas Quick. Ja, om ni tänker det, det är exakt så. Det är precis så som när Sture Bergvall hittade på Thomas Quick. Precis som Sture Bergvall så är det också var en töntig glasögon från en mellanstor svensk stad som bara vill bli sedd. Som hittar på en häftig karaktär, ett alias, som är pedofil, kvinnomisshandlare, barnamördare, våldtäktsman. Och precis som med Sture Bergvall så visar det sig att allt är hittepå, utom pedofilin. Anton Magnusson gör mycket podcast med sin kompis Berg-Jimmy. Ja, Berg-Jimmy. Många frågar sig hur Berg-Jimmy pallar göra podcast med Anton, som är både lat, oambitiös och otrevlig mot honom. Men det finns en förklaring. Berg-Jimmy är ju bög. Han älskar slappa rövhål. Apropå slappa rövhål, Simon Gärdenfors. Folk som följt de tidigare roastarna under jord har gjort har noterat att första året hade vi Jonathan Unge, andra året hade vi Aron Flam, i år har vi Simon Gärdenfors.
Det är för att vi går efter principen en jude är okej, två judar är en konspiration. Simon Gärdenfors är både jude och dvärg. Varje dag så jobbar han hårt i gruvan och vägrar sen att dela med sig av guldet till sina sex kompisar. Hans dvärgnamn är Snåler. Han fick sparken från fångarna på fortet för att han stal allt guld samt fader Foras frisyr. Simon Gärdenfors samlar på godisförpackningar. Simon är verkligen ett barn i en mans kropp. Utom när han har sex med sin tjej. Då är han en vuxen mans kropp i ett barn. Som Simon nämnde, de gjorde abort i våras, han och Angie. Det var Simon som propsade på det. Han tyckte att vid 11 veckors ålder så började hon bli lite för gammal för hans smak. Jag ska inte påstå att Angie är en naiv, lättlurad tonåring med självskadebeteende som knullar med gamla gubbar. Men hon är ihop med Simon Gärdenfors. Som också Simon nämnde, han skrivit en bok om sin döda kompis. Död kompis heter den. Och det är ju en tragedi. Det är ju det värsta som kan drabba en människa. Att som förälder se sitt barn ligga där på bokrean. Kan man värdesätta sitt barns liv? Ja, 79 kronor på Adlibris. Alla pengar går till Simon Gärdenfors. Men nu håller Simon Gärdenfors på med stand-up comedy idag. Simon Gärdenfors är väldigt ambitiös. Han har skrivit ett skämt om dagen sedan han började med stand-up för 4 år sedan. Det blir 1462 skämt. Inte ett enda av dem värt att citera. Men det är intressant, du skriver serier. Du ritar serier och det du gör är självbiografiska serier om en kompis som dött. Du gör stand-up comedy och det du gör är att bestämma för dig själv att du ska skriva ett skämt om dagen. Hur fan lyckas du välja så roliga saker och självmant göra dem så jävla tråkiga? Vad fan? Det är som om du åker Ferrari med handbromsen i. Det är som att ta lustgas och deklarera. Det är som att gå in på ett horhus med Simon Svenssons kuk. Jag glömde ett jättebra jude- och dvärgskämt. Simon Gärdenfors har släkt som dog under förintelsen. De gasades inte ihjäl i en dusch utan i en bidé. Ska avsluta här. Det är tur att det finns såna här jobb som rappare och komiker och tv-personlighet för dig. För det hade inte funkat på arbetsmarknaden i vanliga fall, Simon. Det hade inte funkat på ett vanligt jobb. Det är ironiskt, jag ska avsluta här, det är ironiskt att tv-programmet Samhällsjudo leddes av en samhällsjude. Som en hyllning till Simon Gärdenfors avslutar jag med en dålig ordvits. Det var allt för mig, Johannes Finnlöksson. Det är en ära att känna dig, Simon Gärdenfors. Tack. Hej, Johannes Finnlöksson! Då är vi igång, några drag. Det är perfekt, det är så det ska vara. Ja, och Johannes snackade när vi försökte boka komiker så tyckte det skulle vara roligt att boka Sven Melander. Han har ju stått på den här scenen, han står här ganska ofta på den här scenen. Och dessutom, Simon har gett 107 svenskar gonorré idag. Så det skulle vara lite kul så. Tråkigt nog så sa Sven Melander, ja, hans enda villkor var att han skulle komma som sin karaktär Rulle. Så där sitter han. Det är inte Rulle. Han heter Henry.
Han heter Kung Henry. Kung Henry, han har vunnit SM i Poetry Slam. Det är alltså en blandning mellan poesi och basket. Poetry Slam, fick ni lite exempel på det, eller hur? Det är så man gör, man leker med språk. Jävla skön stil du har, Henry, där ändå. Har du bajs i skägget eller är du bara glad att se mig? Något av det. Förlåt, du är skitgod, skitsnygg. Du ser precis ut som Elinor Svenssons armhålor. Och min stjärt! Min stjärt har också så långa testar som ihopklätat hår som hänger. Jag vet precis hur det blir sådär, man bara orkar torka. Och sen efter ett tag så är det, sen bara är det där, eller hur? Ja. Nu är det jag som leker här, men jag är inte Konkelberg i ansiktet i alla fall som den jäveln. Henry Bowski, hans artistnamn, jag kommer presentera honom med det namnet som hans mamma kallar honom. Så välkomna nu upp, bög. Skoja, Henry Bowers! Ja, ja, kära, kära vänner. Och även alla ni andra. Det är säkert några av er som undrar vem fan jag är. Och vad fan jag är här. Och det är ni ju inte ensam om, såklart. Jag blev uppringd av Johannes som sa till mig: vill du vara med? Vill du vara med och roasta Simon Järnfors? Roast, du vet vad det är? Så här, jo tack, jag lever också i verkligheten. Jag kollar. Men har du koll? Jag är fan ingen komiker. Vad fan ska jag göra där? Så här, jag kan ju inte det här med skämt och sånt. Jo, men du är ju poet. Så här. Du är poet och håller på med battle rap och sånt. Det är lite ungefär samma verktyg. Det är språket och sådär. Det fixar sig hur lätt som helst. Så lurar han mig. Så nu står jag här och känner mig som... liknande verktyg. Nu står jag här och känner mig som en jävla Tiger Woods. Mitt på den jävla innebandyplan. Och vifta lite så. Men Johannes, han var rolig. Jag satt där i soffan och skrattade. Han är rolig. Det är han, alltså, jag vet inte om det var så roliga skämt eller så, men han låter ju för jävla rolig. Det är inte det här skånskan. Nej, jag är van. Jag har varit här förr. Men jag vet inte, det kan vara det, jag är lite så där små autistisk eller någonting, fastna hänger upp mig på små grejer och så där och som ingen annan märker och så, men han har ju ett jävla roligt sätt att säga T och D. Jag vet inte om det är någon som har nu har blivit jävligt jävligt smalt och nischat nu, känner jag, men ändå det, ni får lyssna på honom nästa gång. Nu var det trist att han var före mig. Han var ju förbannat mycket mer passande om han kommit direkt efter, men det låter, han säger inte så här T och D som riktiga människor gör, utan han har tungspetsen upp i gommen på något vis och säger T och D. Det låter jätteroligt. Han låter som lite barn. Och det blir kombinationen då och stå så här och försöka så här, fitt hår i munnen och så här, fitt hår i munnen. Det blir jävligt roligt. Och pricken över i, det där knubbiga jävla babyfacet på det. Så det är jävligt, jävligt gulligt. Jag gillar. Men det här med skämten och så. Själv tycker han är jävligt bra på att skriva skämt. Det har han sagt. Jag har hört honom säga flera gånger att han är Sveriges bästa skämtförfattare och sådär. Så det är fint att ha självförtroende och så. Det är alltid något. Men jag tänkte på det där liksom. Det slog mig att du har ett jävligt gott självförtroende och självutnämnd bäst i Sverige, bäst i landet liksom. Och så har du jävligt jävligt skrattretande talfel. Och du är fan rätt tjock också. Du har inte funderat på att börja battle rappa? För att passa dig 25, det är det. Dina dagar har räknat. Ja, nej men jag tittar ut här
den stjärnspäckade församlingen jag är här. Och det är en jävla ära att få stå här med så många fina, grymma stand-up-komiker som jag aldrig har hört talas om ens. Och det är ju spännande. Man blir helt bländad av stjärnglansen. Så jag känner mig lite som Anton nästan. Så. Det gillar jag. Men en känner jag, det känner jag. Vi har ju sett för Marika Karlsson. Hon är så trött på den. Den är hon trött på. Det är ju inte Marika Karlsson. Det. Och hon är så trött på den att hon till och med droppat Karlsson då. För att absolut inte då förväxlas med Marika Karlsson. Du och Marika Karlsson, ni har ju väldigt lite gemensamt. Det ska jag säga. Hon har ju mycket, mycket större belopp på sina fakturor. Och så vidare. Men nu går du Solange, går du Petronella, Petrit, så var det, Petrina, ja, just det, Petrina Solange, så det är nice. Du har alltså ansträngt dig till det yttersta för att undvika att förväxlas med en framgångsrik komiker och istället då förväxlas med någon form av blandning av en barnvisa och en sexförbrytande hacker. Det är bra, nej. Solange och Assange är inte samma, det är inte det. Assange och du har väldigt lite gemensamt. Han har till exempel mycket, mycket ljusare framtidsutsikter. Albin Olsson, honom känner ni igen. Han som var den tråkiga i bajsturnén. Och många undrar kanske då, hur fick han vara med? Och det är den spekulationerna går ju naturligtvis ganska snabbt i klassiken. Samma som när man var ung då, man ska ner på stan och ragga eller någonting, ta med en ful kompis och så ökar man chanserna själv. Det är det man tänker. Det var väl så, antar jag, Simon och Anton också tänkte när de tog med det där. Så här, då framstår vi som lite mer edgy och roliga och mer skratt och sådär. Det var det ju. Men vad de inte vet är att du äger ju ut dem i slutändan. Det är ju det du gör. De blir så jävla duperade av hela den här akten. För det påminner mig om ett avsnitt av det här Idiot på resa med Carl Pilkington. Och när han åkte till den här klipppalatset i Petra. Och titta på det, de har huggit ut ett stort, fint, enormt vackert palats i klippväggen där. Och så tittar han på det och vad tycker du om det här? Vad tycker du om det här då, Carl? Och då säger han så här, jo, vad fan, det är ju fint utanpå och så, men det är ju piss att bo där liksom. Är jag här, då ser jag inte det här fina. Då tittar jag bara ut på den här jävla klippväggen på andra sidan med skabbiga jävla grotthålor liksom. Så det är mycket bättre att bo i grotthålan. För då kan man ju titta ut på den här vackra fasaden. Och det blir exakt som med dig. Hade du stått där och bara mördat och var skitroligt. Då hade det varit jättetråkigt för dig att gå och sätta dig ner sen och lyssna på de andra. Nu kan du bara njuta hela kvällen. Det är så jävla bra uttänkt. Sen har vi ju... Det är ju det. Alltså jag försöker ju begripa mig på vad det är för folk jag ska prata om här. Jag har ju ingen aning. Det är synnerligen att det är två tjejer här som jag inte den blekaste. Liksom. Sitta och googla det. Elinor Svensson, Johanna Wagrell. Det var många bokstäver där. Och ska titta på YouTube om jag hittar någon, kanske har någon special eller något. Kanske finns någon så här. Så man kan riktigt gräva ner sig. Leta och leta, hitta ett klipp på en av dem som står och pratar. Jag är hora, sa han på mat. Jag är så hora, sa han. Ja, bra. Och den andra hittade ett som inga riktiga av hennes eget material, men flera klipp där hon liksom var med och supportade till sketchen med Anton där liksom och skulle vara där de sitter och pratar kring ett bord och så här är vanliga människor och pratar vanligt och sen kommer Mr. Cool in och liksom chockerar alla med liksom helt plötsligt bara
jag är pedofil. Och så här, man bara, vad får han ifrån? Det hör jag. Och, sådär, och det är ju, det var ju helt, alltså det är hysteriskt roliga sketcher. Men de hade ju inte blivit så roliga om det inte var för kontrasten. Det är tack vare att du sitter där och är så otroligt uttryckslös och vardaglig. Så att ja, Mr. Cool framför som flippig och crazy. Men så de här klipporna jag kollar på, sen så kom jag på tåget hit där idag, så bara, fan, jag kommer inte ihåg vem som har vem. Och så här, alltså, det ser inget bra ut. Så här, men vilka var det med på roasten då? Men då var jag, Simon och Johannes och Mr. Cool och det gänget och så här. Och så var det några tjejer också, den ena var, jag kommer inte ihåg vem det. Nej, då framstår jag som en jävla ignorant mansgris och det ser inget bra ut. Så jag måste liksom komma ihåg, jag pluggade noga pluggade jag in, så nu kommer jag aldrig någonsin glömma bort att det är du, Johanna, som är horan och du, Elinor, som är birollen. Så ingen ska kalla mig manschauvinist, inte det. Har vi klart, ja. Men så har vi då kvällens huvudakt eller huvudgäst, det är ju Simon, Sveriges absolut hippaste äkelgubbe. och det är imponerande mycket. Och jag lyssnade på en sån här podcast som jag håller på med hela tiden. Det är det de gör, de håller på med stand-up, säger de, men det mest podcast. Men när de inte gör podcast så gästar de andras podcasts eller sitter och lyssnar på varandras podcasts. Och det är tur, annars hade väl inte så många gjort det. Men jag lyssnade lite grann på några av de här podcasterna nu för att försöka liksom få med mig någonting. Och Simon var ju uttryckte där i på morgonen och sånt där, att Henry Bowers, bara han inte rappar, tänker han, så säger man så här, nej, bara han inte rappar. Och nu sitter han och darrar så här, för nu kommer det. Men nej Simon, du vet vad, jag ska absolut inte rappa. Jag hajar grejer, alltså verkligen precis. Jag minns, jag kände precis likadant själv när du och jag skulle mötas i Basementality Battle. Och du rappade ju inte då heller. Vad fan det var du höll på med i tre ronder har jag ingen aning om. Inte var det rap, inte. Så nej, jag ska inte rappa. Men jag lyssnade ju också på en annan podcast, en arkivsamtal. Den har till och med jag varit med, så trots att jag inte är komiker. Så visst, de kikar ut lite grann i riktiga världen ibland också, de här komikerna. Och arkivsamtal, du har ett fantastiskt avsnitt där din mamma är med och pratar, Annette. Jävligt intressant att höra om din släkts vandring, din hårda kamp liksom, har liksom under plågor och jävelskap släpat sig från Ukraina och Ryssland och vad fan det var, hemska hårda jävla samhällen där, genom Baltikum också bittert och jävligt liksom, och sen Danmark också till något allt saknar ord, och sen till slut så kommer de ändå till Sverige och din mamma får växa upp då ändå som invandrare barn då, det var jävligt skralt med mångfalden då i Sverige, får man säga, på den tiden. Men ändå så här, hon bet ihop att jag ska inte gå under, jag ska skapa familj. Och tack vare alla de här människorna då, så sitter du här hos oss idag, Simon. Och det är jävligt fantastiskt då, istället för en jävla fuktskadad källarskrubb i Ukraina och frukta för ditt liv. Och det är ju, ska man vara jävligt tacksam för. Jag kommer att tänka på en historia. Det här är en helt sann historia. Och det är ju roast för fan, det kan inte jag hitta på. Och den tar sin början i krigshärjat Berlin på 40-talet. Och på ett sjukhus där så ligger en kvinna och krystar och stonkar fram ett
barn under outsägliga plågor. Jag har hört att det ska vara outsägliga plågor inblandat i barnafödande. Och där barnet föds, åh, hon är så överlycklig. Och på den här tiden, så helt sjukt, så hade de som vana på sjukhusen att ta barnen ifrån föräldrarna på en gång och lägga dem de första nätterna i någon annan byggnad och bland alla andra nyfödda barn istället. Jag förstår, det är helt chockerande att så här, det här med anknytning och såna här saker och varma frågor inte var så populära i Nazi-Tyskland på den tiden. Så var det. Men hon känner så starkt för det här barnet. Så, nej, ni får inte ta mitt barn till det andra huset. Jag vill ha barnet här hos mig. Jag kan känna att hålla det tryggt och sådär. Och till slut så ger de ju med sig de här tanterna. Och så, ja, vad fan. Låt kärringen ha ungt. Så hon får ha barnet kvar hos sig. Och det under natten då, den här natten. Det här är helt sant. Och det här, alltså, man ska skratta och skoja och ha roligt. Men under natten här så bombas det här sjukhuset. Och hela byggnaden där de här spädbarnen ligger och sover jämnas med marken och alla barnen dör. Liksom. Men eftersom den här mamman hade sån stark kärlek till sitt nyfödda barn så överlevde det. Och fick den här enormt vackra gåvan liv. Tack vare sin mammas kärlek. Och det är ju helt enormt och makalöst. Och det är sant. Det är en helt sann historia, jag lovar. Och då undrar man, blir ju nyfiken på vilket sätt förvaltar det här barnet den här gåvan? Jo, men han växer upp och blir framstående filmskådespelare. Jag tänkte jag skulle läsa en sammanfattning av en av hans mest framstående huvudroller. En film. Udo Kier är Dracula. Som i den här filmen enbart kan dricka oskulders blod. Dricker han orent blod spyr han i badkar. Eftersom alla oskulder har tagit slut i Transylvanien tar han pick, pack och kista och åker till Italien. Där slår han sig ner på ett stort gods vars ägare har en uppsättning unga, vackra döttrar. Nu råkar förstås den pilske gårdskaren ha varit på de flesta av töserna. Vilket innebär att det spys en del i badkar. Vad stolt hon måste känna sig ändå, fru Kier. På samma sätt som jag inbillar mig att mamma Gärdenfors sitter där hemma i sin gungstol i Järup. Tittar upp på väggen och tittar på den turnéaffischen för The Äta Bajs Tour. Gungar lite sakta till kalypsotonerna. Som hennes son och Anton hånfullt imiterar en karibisk accent till och sjunger om att våldföra sig på spädbarn. Och nu tänker hon allt lite då att nu var det värt allt slit. Tack för mig. Fantastiskt. Tänk, han slutade prata någon gång. Ett ögonblick där tänkte jag, herregud. Du var ju mycket roligare än Rulle, men man får säga till Rulles försvar att han kommer snabbare fram till poängen. Nu släpper vi på en komiker som kan det här, va? Och inte vem som helst, en riktigt rolig jävel kommer det bli nu också. Det är alltså Elinor Svensson, fy fan, det här kommer bli gött. Elinor är ju här för att hon är med i Specialisterna, nästan. Hon vill så himla gärna vara med, men får inte. Men du, häng inte bröst för det. När livet ger dig meloner och så vidare. Elinor, här precis som jag varit programledare för Tankesmedjan. Det är inte så många som kan säga det, du. Det är inte många som blir det.
För att bli programledare för Tankesmedjan måste man, precis som du och jag, kunna säga vad låten heter. Det är inte alla som kan det. Nej, du och jag. Jävla snyggt. Tankesmedjan anklagas ju oftast för att vara vänsterpropaganda. Elinor själv hävdar att jag vet knappt själv om jag är höger eller vänster. Precis som hennes pattar. Är du vänster? Jag kommer att hänga hit idag. Jag har ingen aning. Jag har verkligen ingen aning. Sen hade jag ett roligt skämt om hennes klädsel, men hon har bytt den idag, så vi välkomnar istället upp feministernas svar på Sean Banan, Elinor Svensson! Tack Simon Svensson. Tack så jättemycket. Sveriges enda renodlade livskris. Vad roligt, han sa till mig när jag kom hit, han bara, oj, du var inte riktigt klädd som jag hade tänkt mig att du skulle vara klädd. Jag bara, du är klädd precis som jag hade tänkt mig. Vi kallar honom Chippen, det gör vi. Det är inte, det kommer inte från chipspatten, det kan man tro. Mina pattar ska vara här i alla fall. Jag vet inte. Men nej, det kallar vi honom för det kommer från engelskan, så flisa, spillra, spån. Jag blir glad när Simon Svensson är i samma rum, för det betyder att jag inte är den fulaste tjejen där. Simon har nyligen fått en till son, för hans 10-åriga blev lite för mogen för honom. Han ville döpa honom till Archibald den tredje. För att han skulle vara, trots att han är spädbarn, skulle han vara den tredje mest mogna killen i familjen. Man kanske kan fråga sig så här, varför just Archibald? Och det kommer hans son också fråga sig hela sitt liv. Men det är för att Simon tänkte att han skulle bli mobbad hela sin barndom. Och det är inte för att han är taskig, han hatar inte sitt barn så, han älskar sitt barn, antar jag. Och då tänkte han att du ska få samma fruktansvärda hemska barndom som jag. För den har verkligen gjort mig till den jag är idag. Men det är inte så, Simon, det är inte så. Det är Jonathan Unge som har gjort dig till den du är idag. Anton Magnusson, specialisternas egna kroppsaktivist. Han berättade nyligen om hans före detta flickvän, när hon hade misshandlat honom och hotat honom med kniv och låst in honom i deras gemensamma lägenhet. Och det är inget att skämmas för, tydligen. Det pratade vi om, så det kan hända vem som helst. Nej, men det är såklart, det kan vara jobbigt. Det är jobbigt i den åldern och när man precis börjar få bröst och man får sin första mens och sådär. Det kan vara jobbigt. Du är den enda i specialisterna som inte har hittat någon som älskar dig. Det gör inget. Ingen skam att jag var sist. Det sköter du med riktigt så här. Du är riktigt cool, så här jävla sist-king. Anton har en ögonsjukdom som heter keratokonus. Den gör att han inte ser kvinnor som människor. Vi ska inte skoja om hans ögonsjukdom, för att Anton tycker inte det är roligt, för han har en ögonsjukdom som heter keratokonus. Det gör att han ser inte riktigt humorn i det. Petrina Solange, hur går det för er? Har ni hittat Kony? Du är min favorit av alla Malmös killkomiker faktiskt, det får jag ändå säga. Marco de Linde har ju sin utställning i Malmö nu, Negerkungens återkomst heter den, va? Och säg bara till om du vill sällskap och stöd dit, om du vill dit få träffa din riktiga pappa någon gång, för då är jag med. Petrina är lite som Coca-Cola faktiskt. Svart, full av socker och roligare än Johannes Finla också. Jag vill också säga det förresten, jag måste tillägga det, att nej, Petrinas kön har inte tänder. Det är ett taskigt rykte, ett orättvist rykte som jag startade. Albin Olsson, eller som hans flickvän brukar säga, Albin.
jag förstör ditt liv. Skojar, vi vet att det är tvärtom. Albin har börjat med klättring på fritiden för han gör inte det i karriären. Det är inte så farligt, du ska inte vara ledsen. Det är inte så farligt som du, alltså, du, det går ju bra för dig om man ser dig som en separat person. Men det är bara det att det är ingen som gör det. Alla ser dig som specialisternas Janne Westerlund. Jag avundas ändå Albins scensätt. För det är så här, tänk att kunna leva livet så. Mackor och patta, det är allt man behöver. Vad kan man behöva mer än mackor och patta? Pengar. Pengar också. Om jag fick en krona för varje gång någon frågade mig vem är Albin Olsson, då hade jag gett dem till Albin för han behöver dem. Vi går vidare. Du är en fet gris, det är inte konstigt att din pappa... Nej, det var till mig. Förlåt. Johannes Finla också. Eller som alla dina ligg kallar dig, en gång ingen gång. Det är lite annorlunda ut. Har det hänt? Har du gått ner i vikt? Ny skjorta? Klipp dig? Någon som älskar dig? Nej, jag trodde inte det. Jo, för jag har börjat med low carb diet. Så nu äter han bara 2 pizzor till frukost. Jo, för sa det nyligen att han är lite trött på skämt om att han är tjock och kommer dö ensam. Men om det nu är så jobbigt, ha fler egenskaper. Jag kan säga mycket om Jofi, det kan man verkligen mycket, men det är absolut sämsta egenskap skulle jag säga, och detta alltså, av många att välja mellan, är detta absolut sämsta. Det värsta med dig Jofi, det är att du vet inte hur söt du är. Du är så himla gullig, alltså kolla på, alltså så, har ni sett det? Så, jag får nya typer av diabetes. Så jag dör söta, den gåshud dör. Alltså, så det smärtar mig att du ser inte, du vet inte hur söt du är. Och det är så himla, ja du kan fjanta dig, men jag vet att du blir varm i själen. Men om du bara kunde förstå, om du förstår, om du såg dig själv med våra ögon. Efter varje stand-up-gig, tagit några öl, det kommer lite tårar. Om du då bara kunde se dig själv med våra ögon, då skulle du se att en dag så kommer du hitta någon som är lite, lika fet och ensam som du. Och här är han. Johanna Wagrell. Eller som du vill bli kallad, Ers Majestät Amelia Comedy Queen. Johanna, bara lite mer än vad jag förtjänar är tillräckligt Wagrell. Det går bra för dig också, fast du är så obotligt patologiskt normal. Så fruktansvärt, himla himla normal. Det är lite som en så här EU-certifierad lekplats. Ser väl helt okej ut. Ser ganska kul. Det är inte så kul. Det är väldigt tryggt och säkert. Och det är ingen risk. Rätt tradigt. Men det går bra för dig ändå. Det går jättebra för dig ändå. Du har blivit lite så här mainstream Sveriges svar på Elinor Svensson kan man säga. Så det är ju bra. Men jag såg det på TV. Det var väldigt kul och väldigt karismatiskt och bra. Eller jag trodde det var du, men det var Marine Le Pen. Tyckte väl du såg lite pigg och sympatisk ut. Henry Bowers. Jag känner inte dig, jag har inte träffat dig innan, men jag tror att jag talar för alla när jag säger Ia. Jag har massa skämt på dig ändå, men det känns liksom inte rättvist nu när jag visste inte att du var hemlös. Liksom. Du håller på med spoken word, så jag beklagar sorgen. Du håller på med rap tydligen också. Det är ju retro. Det är svårt att få bli imponerad av rap. För att, visst, det verkar kanske lite svårt. Men det är bara för att de som håller på med det är sådana som man redan har så himla låga förväntningar på. Typ som du. Anton heter han. Simon. Fattiga människor. Jag visste inte vem du var, så jag googlade dig. Och det jag såg kommer jag aldrig ha osett. Det är det värsta med sinnet, tycker jag, att man kan inte ha något osett. Ja, förlåt Anton, jag vet att du har allting osett för att du har keratokonus.
Henry Bauer, du ser lite ut som att man skulle hitta i Satans avloppsbrunn. Du ser ut att lukta som baksidan på ett örhänge. Okej, okay. Simon. Simon Gärdenfors. Simon G som är gemenskap. Det går bra för dig också. Jag tycker det är ett härligt gäng. Vilket pikt gäng, härligt gäng. Det går bra för dig. Det går ändå bäst för dig av alla som kommer från vad är det du? Din morsas fitta. Just det. Du är lite en sån kille som tänder på tjejer som har CP-skadade barn. Bara för att du tänker att om de fastnar på vägen ut så måste de ha en tajt fitta. Simon har en ärftlig hörselnedsättning som gör att han inte hör hur hårpluggar fullständigt skrik och desperation. Du är den bästa komikern i Sverige av alla de jag vet som har varit inlagda på sjukhus för att ha en mussla i röven. Läkaren bara, hur fick du en mussla i röven? Jag ramlade på den. Man bara, är du säker? Var det verkligen så riktigt? Jag skriver ett skämt om dagen. Allt är så halvdant också. Så här, du är jude, men du tror inte på Gud. Du är serietecknare, men du vet aldrig. Du är pedofil, men din flickvän är över 20. Du rappar, men du är inte svart. Det enda du gör som inte är halvdant är att skryta. Skrytbyxorna är alltid på. Och det har du berättat för mig, att de köpte du för dyra pengar. Hallå, hallå. Välkommen till Arkivantal. Min podcast där jag, Simon Gärdenfors, bjuder in mina nära vänner för att berätta hur många dagar jag har skrivit ett skämt om dagen. Ja, det är roligt med Simon. Han är riktig busunge. Vilken busunge. Det är roligt med ordet pojksträck. Kommer från Simon för att han gör ett streck i en bok varje gång han har drivit någon av sina nära vänner till självmord genom att berätta hur många gånger han har skrivit ett skämt om dagen. Det var ju väldigt roligt att köra här. Jag var väldigt nervös, jag vill inte göra någon ledsen. Jag vill inte bli ledsen och så. Jag sa det till Simon också, bara, jag hoppas att det blir roligt för dig ändå. Men då sa han något jag aldrig trodde att han skulle säga. Jag skriver ett skämt om dagen. Tack så mycket. Hej, är det någon Svensson? Jag bara en rösta kvar innan pausen och det är killen från Borgpaketet, Albin Olsson. Titta så nervös han är. Hela första, han har inte skrattat den enda gången. Åh, underbar Albin, underbar du. Han är fan den sötaste komikern i Sverige, den där killen. Så jävla, jävla söt är han. Och ni vet det att han gick i samma gymnasieklass som Björn Gustafsson. Man bara, OMG, så himla söt! Om jag hade gått i er klass hade jag filmat det och lagt upp på YouTube. Åh, Björn och Albin räknar matte. Åh, himla söt. Björn och Albin tittar sig i spegeln. Åh! Björn Gustafsson tvingar Albin suga av honom på toaletten. Nej men! Men Albin, inte så! Du ska in i munnen! Så himla söt är han. Fruktansvärt söt. Ett tag så gjorde han ju en grej av att han var komikern och rasisten efter ett samtal i Arkivsamtal då. Där han berättade att han var rädd för invandrare. Och jag bara kände så, den söte killen kan inte vara rasist. Han är så himla, alltså du är sötare än socker. Det vill man bara liksom ta ner i en bunke med margarin och havregryn och vaniljsocker och sen så rulla till en boll, doppa i kokos. Fan vad rädd du skulle bli för dig själv då. Stackars Albin. Han är så himla söt. Han fick ju följa med, han fick göra en stå upp turné. Bara för att han har två kända kompisar, Simon G och Anton Magnus. Så himla gulligt. Men du var värd tycker jag, för du är väldigt rolig. Himla roliga skämt. Eller är det du som är rolig? För nästan alla dina skämt slutar med och då så min farsa! Som min farsa alltid säger! Och man bara, Albin! Vi är inte här för att se din pappa.
Vi är här för att se Simon Gärdefors och Anton Magnusson. Men man får dig på köpet, Albin Olsson! Hallå, hallå, läget. Första roasten jag får vara med på. Jag är inte inbjuden till någon av de andra. Nu fick jag vara med för att min kompis är med. Jag fick inte vara med på er aristocratskväll. Eller, så jag tänker, jag kör kombinera dem. Skiter väl jag i. Jag tänker köra både aristocrats och roast. Nu blir Jofi väldigt glad, för nu kanske det kommer en historia där han får ligga. Så här tror jag att det hade gått till om jag skulle sälja in dagens roastgäng till en show. Så då är det jag, Albin Olsson, går in till en bokare och säger så här: Jag har en rätt kul show jag tror du skulle kunna vara intresserad av. Ja, spännande. Ja, kolla nu. Först kallar jag in Simon Svensson och man ser direkt. Han kommer in en sån androgyn bög med konstiga kläder bara. Och man ser direkt, bokaren blir lite så obekväm för han vet inte om han ska titta rakt in i de här möta den snälla älska mig blicken. Eller, för att det är väldigt lätt att bara fokusera på de här herpesärren runt munnen. Jag säger det, bryr dig inte om det. Men jag säger det räcker inte. Bokan frågar, det är väl inte tufft du ska sälja in? För där är jag precis som alla andra i Sverige utanför Malmö inte intresserad. Nej då, jag är säker på att Simon har skrivit nya skämt. Har du några nya skämt, Simon? Snälla, rädda mig här nu. Har du några nya skämt? Ja, jag har ett skämt om... Tänk om hundar var revisorer, va? Jag kan inte räkna matte. Jag jagar bollar. Jag vet så, fuck. Vi tar in nästa. Vi plockar in. Vi måste ha in någon som har skrivit skämt. Johannes Finlagsson får komma in. Jag bara sa, Johannes Finlagsson, man ser, han är en sån kille som byter skjorta just till roasten. Han har alltid rutig skjorta på sig. Så byter han skjorta för att det ska man inte kunna skämta om på Jofi. Han alla har ju såna jävla roliga skämt av rutiga skjortor som jag kan dra på Jofi. Den energin kunde han lägga för att paja den här kvällen för oss andra komiker. Några andra grejer du kunde lagt mer energi på, Jofi. Åk till Turkiet och skaffa hårpluggar, rakare. Skaffa en partner, banta 40-50 kilo. Det får räcka med skjortan, tycker Jofi. Jofi. Han står bara och blandar svinbra skämt om helt ointressanta saker som Palmemordet. Bara så 30 år gamla företeelser, svinbra skämt. Och ganska trötta skämt om någonting som har hänt precis. Så han står så här. Ja, nu dog en gubbe. Så nu behövde inte han köpa en Stairway to Heaven. Så fuck, det här är inte tillräckligt bra. Vi måste in någon så. Vi måste ha mer charm i den här showen. Jag bara så på baxa in en sån svart Petrina. Jag får liksom rulla in henne bara så. Petrina, kör charm nu för fan. Petrina, och jag ser direkt så. Han bokar, han blir så jävla, han tycker det är konstigt så. Fan vad stora, jävla stora kinder hon har. Det har blivit något fel här alltså. Det är ju läpparna som ska vara stora. Det är som att någon jävel har bara opererat fast ett par pattar i ansiktet. Men hon har ju sån jävla charm, Petrina, så hon kan köra samma rycka undan mattan skämt 10 gånger och folk fortsätter skratta alltså. De fortsätter skratta, sen tröttnar man ju. Och jag bara är såhär, är det här verkligen någonting att ha de här två? Nej, det är klart, men hade de varit bra då hade de kunnat sälja egna biljetter. Då hade inte jag behövt stå här och försöka sälja in den här showen till dig. Men kolla här då, para er. Jag bara ger orden, para er ni två. Jo, för han plockar av sig byxorna direkt. Han är inte sen på den bollen. Petrina vägrar. Så då blir jag tvungen att tänka snabbt så. Det är inte jag som har kommit på det här, Petrina. Det är Kringland Svensson. Direkt är hon med på noterna. Hon bara gör som hon blir tillsagd om det. De börjar blanda ras. Eller korrigera ras, som det heter nu för tiden. Sen fattar jag att det här kommer ta alldeles för lång tid. Vänta på att ett barn kommer ut som har alla verktyg för att lyckas som komiker. Jag tänker om man kan blanda de två. Jag får ropa in Elinor Svensson. Bara hon sa, han bokar direkt så. Hon ser inte ut som på Instagram. Hon ser inte alls ut. Så ser hon inte ut på med sin, hon tar selfies ju. Nej, hon behandlar sina selfieföljare som pappor. Och det enda hon vet att göra med pappor, det är att göra dem besvikna. Sen inser jag mitt misstag. Man kan inte ha Elinor och Simon Svensson på samma scen. För det ser ut som att de har bytt kön. Med varann.
korrigerat kön med varandra. Elinor, hon bara kastar sig över Simon och bara börjar hångla och ta honom på vad det nu är han har. Bara så. Simon har nämligen exakt det som Elinor tände på. Han är inte bäst i sitt gäng och han är bög. Och det är det hon alltid tänt på, vare sig det är en trollkar eller en trummis eller om det är Simon Svensson. Han, bokaren, han bara så, fan har du inte, är det bara massa tjockisar som kommer in? Har du ingenting som kan tolka som intressant? Du har ju redan en fet flata på scenen. Jag är så, nej men det är som är grejen med Elinor, hon är inte flata vet du, hon bara ser ut så. Man kan boka henne till Pride Talk sen och sen kan man bara fråga om hon vill ligga. Det vill hon jämt. Hon säger aldrig nej till att ligga. Frågan så, men är hon rolig då? Nästa! Anton Magnusson kommer in med sitt jävla klotformade huvud. Som han försöker gömma med någon jävla hög frisyr. Det är därför Anton är rädd för att få cancer ju. För att han är rädd att tappa håret så kommer man se att han ser ut som en sån jävla fotboll. Med de jävla hålugda. Jävla... han ser ut som att han har keps på sig när han tar sig glasen. Han har sån jävla ögonbryn han har alltså. Ser ut som att någons jävla bordekolle har tuggat i sig honom. Så han har fått ligga ute över vintern och blivit helt knycklig den här jävla. Han kommer in och bara säger, Anton kör dina roliga imitationer. Anton går upp, kör en 20 minuter lång imitation om någonting. Bokaren sa, men vad är det här en imitation om? Det är en imitation av min kompis Jerry från Trelleborg. För hans sätt att leverera skämt är enda sättet jag vet att vara rolig på. Jag duger bara till att stjäla andras leveranser. Han bokaren vänder sig mot mig i alla fall. Han tycker så, fan ska inte det vara en sån aristokratsgrej? Det ska inte vara äckligt. Men lite äckligt ändå, kolla på han. Isländska bästen. Monstret som bara fräser på hon stackars lesbiska. Svarta där. Som bara han, ser du, han böjer sig fram och väser gamla one-liners som hon har hört 20 gånger mellan stönen så. Jag har skrivit ett skämt om det en gång. Ja, men jag hade tänkt mig ännu äckligare. Okej, Elinor visa pattarna. Nej, tänker jag inte göra, säger Elinor. Okej, jag får be om ursäkt. Hon är feminist idag. Det brukar gå över. Det är bara en fas. Men ta mig på orden, de ser för jävliga ut alltså. Det har jag hört. Sen kommer Sofia ropa in Johanna Wagrell då. En Uppsala tjej med en sån blick som bara skriker ofrivillig barnlöshet va? Man kan inte titta på henne utan att tänka... fan hon kan ha sett ganska bra ut en gång i tiden. Förr i tiden kunde hon nog egentligen få ligga med vilken komiker hon ville. Jag tror inte hon kan välja och vraka längre. Man tänker så här, Johanna du har ju ballongfobi. Hur går det ihop med den kroppen? Du bara sväller. Och då är hon liksom en öken på insidan så det kan inte vara det heller. Jag tänker så, okej, vill du ha något äckligt? Nu ska du få något äckligt då. Du ska få något äckligt. Henry Bowers! Kom in en kille, han har sån swag, Henry Bowers. Som bara, det är bara såna killar som är tredje, kanske näst bäst battle rapper i rummet kan ha. Han kommer in. Fan, här är jag ändå näst bäst battle rapper alltså. Han är sån, man ser han har inget att förlora den här killen alltså. Han har skaffat dreads för att man ska misstänka att han boxar sin tjej på sidlisarna. Det kan inte såna. Henry Bowers, han är alltså, om ni tänker, nu sitter han här så ni vet ju exakt, men han är så äcklig att när han föddes så började hans farsa bara slicka hans morsa i rövhålet. För han visste vad äcklig skit hade kommit ur den fittan. Sen ser jag, då har Simon Gärdenfors suttit hela tiden i hörnet och bara antecknat allt som har hänt. Jag måste fan anteckna det här, så det är en bra skämtanteckning. Jag måste fan anteckna detta, det kan jag ta och skriva skämt om sen. Jag skrev ett skämt om dem, va? Så jag ropar fram Simon och sa, Simon kom fram och gör en grej. Han, Simon tar av sig kepsen, ställer sig på en pall och jag bara, häpp! Han ser nästan ut som en vanlig. En vanlig människa. Simon, skriv ett skämt. Simon bara, han ställer sig och tar god skit fort. Simon har gjort det här i flera år i rad, alltså skriver ett skämt. Han är så... Jag har tänkt lite på den här låten. Bä, bä, vita lamm. Har du någon ull? Ja, kära barn.
Jag har säcken full. Har lammet en säck? Och då jag tittar på boken och bara, det här kan annars göra en gång om dagen. Till slut tittar boken bara på mig så här, men du själv, då är du så jävla bra själv. Då har du ingenting att bidra med. Are the aristocrats! Så säger jag, ja, så får det vara bra. Tack så jättemycket för mig. Albin Olssons pappa! Han var härlig, vilken lång jävla första halva vi hade. Lång paus. Det blir en lång kväll för en kort kille. Det är helt perfekt. Jag skämtet var tvungen att sägas någon gång. Simon Gärdenfors, du tycker det här är det läskigt eller så? Det är ju så att det här är ju inte den riktiga roasten, Simon. Den riktiga roasten är att vi har gett dina lägenhetsnycklar till Marcus Johansson. Så nu beter sig som man hyr stället, ja. Tänk inte på det nu. Vi drar igång kvällen ganska snabbt här tycker jag. Vi ska få upp en roaster här som också mer driver under jord. Då är det liksom antingen Jofred eller Petrina. Jag kan inte riktigt skilja dem åt. De ser exakt likadana ut. Likadana kläder. Kommer det autister, pratar bara om skämt hela tiden. Det enda som skiljer dem två åt är att Petrina haft en flickvän. Det är faktiskt inte sant, det är inte sant. Petrina har inte haft en flickvän. Hon har våldtäktsoffer med Stockholmssyndrom. Det är jävla gulligt att se. Nej, Petrina, så låt sig komma upp här och roasta nu. Och det är ju, det kommer antagligen vara bäst år ju. För att Petrina är den som får mest gig av oss alla. Ja, det är det. Hon kommer. Då är det väl bäst också då antar jag. Ja. Hon är på gig hela tiden. Hon kom faktiskt hem från ett gig i Stockholm, från Stockholm idag, där hon giggade som betongsugga på Drottninggatan. Jävlar vilket jobb. Ja. Här kommer du inte förbi för då våldtar jag dig. Ja. Det skulle det varit. Vi har varit på några turnéer ihop, jag, Petrina och undergänget sådär. Och det är ju roligt och så, men det är ganska jobbigt att åka på turné med en person som har så många bokstavskombinationer. Den värsta är ju den här T-J-O-C-K. Men det kommer ni bli bra så nu. Välkommen ut, Petrina Solange! Hej. Det är kul att vara här. Vi kör igång med detsamma tycker jag. Jag behöver inte presentera mig när jag har hört att jag är tjock och tallar på tjejer. Och jag kände, täckte in det där. Johanna Wagrelli här. Du har en YouTube-kanal ihop med din kille, Johan Hurtig. Och nu avslutar jag skämtet för det finns inget roligt där. Resten av gänget här på scen då är vad jag brukar kalla för medlemmar av vita patetiska rapgänget. Brukar jag kalla dem. Vi har regerande världsmästare i bumfighting, Henry Bowers. Henry, du har ju släppt en låt som heter Rapping for Food. Och du behöver ju inte rappa för mat. Om du som bara fokuserar på att äta de äckliga resterna i ditt skägg. Vi har Simon Chippen Svensson som spelade in en rapplåt vid namn. Vi har Simon Chippen Svensson som spelade in en rapplåt vid namn Tuff. Och det är ju allt annat än tufft. Lite som att jag skulle göra en striptease-show och döpa den till värdighet. Albin Olsson också. Albin blev svenafull på Lund Comedy under en rap-battle. Och då sprang svinpackade Albin liksom in i mitten där rapparna stod. Och så sa han: ska det vara så jävla svårt att rappa och rimma? Jävla svårt att rimma. Min pappa kan rimma. Min pappa, jag jävla. Och baserat på det så var det ganska svårt att rimma. För det var inte många rim du fick in där på den barsen.
Vi har även Johannes Finnlaugsson. Han har inga egna raptexter, men han citerar gärna alla andras i tid och otid. Vi har även Elinor Svensson som rappade under sitt sätt på oslipa tolkar Mr. Cool. Och fan, ni skulle sett henne. Hon gick där bak och så här nervöst i sina knubbiga buffaloskor och så här liksom rappade tyst för sig själv som Eminem i 8 Mile. Och så tänkte jag, Elinor, om du fick one shot så tog du den inte den kvällen faktiskt. Det gjorde du inte. Det var ett riktigt haveri. Det var, ja, det var som att se mig försöka vara feminin. Det var så, nej, nej. Konstigt. Simon G. En gamling med kepsen bak och fram. Som är kort. Hip-hop. Vi har ju också Anton Magnusson som har rapnamn Mr. Cool. Det är första gången rapnamnet är töntigare än själva artistens riktiga namn. Så, vad ska du heta, Mr. Cool? Fan häftigt, fan, kör på det. Och Mr. Cool är ju liksom, beskrivs ju som en sån här sexistisk, rasistisk cisman. Men om man lyssnar riktigt noga på texterna, då är det mer som att han är en 14-årig jävla tjej. Det är mycket så. Jag ska ta mitt liv. Här kommer jag, Mr. Cool, jag ska ta mitt liv. Så, ja men gör det. Fan, gör det nu. Du tjatar så mycket om det. Gör det nu. Ja, jag ska ta mitt liv. Nu tar jag det. Om 4 låtar tar jag det. Okej, vi väntar. Jävla sopor. Ni är en skam för hiphopkulturen. Till och med jag, en tjockis från Degeberga som har hållit på med orientering och spelat i gitarrorkestern, är mer hiphop än ni. De här vidriga vita människorna har skadat det svarta communityt mer än slaveriet. Den enda i hiphopgänget jag kan tänka mig att förlåta, det är Anton. För att han är inte kapabel att se konsekvenserna av det här. Han ser nästan ingenting. Han är som en daredevil fast mer blind utan krafter. Det är så här, vad har naturen gjort med dig? Det är liksom, jag vet så här mullvadar som tycker det är lite synd om Anton. Så jävla konstigt. Han ser skitdåligt. När man sitter så kanske spånar lite skämt, så brukar han sitta med mobilen så skitnära. Och så tänker man så, fan jävla Anton, ta på dig. De är på, glasögonen är på. Fan, och helvete. Det är Anton, typsnittet. Du kan plussa typsnittet så det bara, har du gjort, ja. Ja, du har. Han har en bokstav på hela. Han får liksom scrolla över bokstäverna. Så det tar ju en jävla tid. Det märker man ju. Ja, men det märker ni med när ni lyssnar på podden måndag och vi har snabba nyheter där. Så är det så att jag läser ganska bra, rätt så snabbt, och så Johannes flyttar på, så kommer Anton här och läser så här. Och på det, så läser när man har en bokstav taget. Han säger jättedåligt. Han har inte liksom riktigt koll på sin omgivning heller. Han är lite som en fågel. Alltså så här, typ flera gånger i veckan så bara händer det att han far in i glasrutor och bryter nacken och dör. Men vi har också mycket kul. Jag och Anton, jag har en grej jag brukar göra. Det att jag brukar låsa in honom i ett växthus. Och så ställer jag mig utanför och säger jag så, kom här Anton! Och han bara så här, ta mitt liv.
men nog om det. Simon Gärdenfors, det var jätteroligt att du ville komma. Det är asnice att ha dig här. Och du och Fred Larsson, ni är liksom kända som att vara den här liksom bad boy duo. Ni är liksom väldigt så här provokativa och går er egen väg och gör det. Ni är fan farliga liksom. Ni är lite farliga. Och jag googlade er så fick jag upp en artikel. Blev lite magstarkt här, men en artikel där då Simon och Frey skulle ha våldgästat en lägenhetsvisning och det de gjorde där var vidrigt. Tydligen hade de här två farliga rebellmänniskorna gått in i köket och lagat mat. Oj, oj, oj. Gick in i köket och lagade mat. Så tänkte de så, nu är vi bensiga. Går vi in i ett kök och lagar maten. Ser så. Intressant. Lite det samhällsljudet där. Vi ska in i ett hus och laga mat. Det har ingen tänkt på innan. Det var liksom det var jävla modigt så bara gå in i ett hus och sen går man in i rummet som är till för matlagning och lagar en jävla omelett. Gangster shit happening in front of your face, motherfucker. Och Simon, när jag kom hem till dig första gången till din lägenhet i Stockholm så märkte jag direkt att du är pedofil, alltså det gjorde jag. För du har ju inte bara liksom huset fullt med godis, du har ju också godis. Du har ju också lite utspritt så i lägenheten så stöter man på olika apatiska barn som du har förgripit dig på nyligen. Sen så, oj Simon, han är allvarlig, han är pedofil, wow. Men det som Simon säger, som man bäddar får man ligga. Jag bäddar med barn. Men det är liksom lite sjukt hur barn så här dras till Simon. För han behöver inte grooma så mycket utan de liksom bara dras till honom. Så som tråkighet dras till Bagrella. Så alltså det är bara så som att det är något magiskt. Och jag har alltid tänkt så här, vad fan är det beror på liksom. Men då har jag kommit på att det är ju för att om han liksom drar ner den där kepsen lite så den skymmer hans äckliga gubbansikte, då tror ju femåringarna att de är jämngamla liksom. De är lika korta som han, så de tänker så, en kompis. Ja, men Simon, du är liten. Simon, ja, men det är du. Simon Gärdenfors, han är lika liten som Simon Chippen Svenssons penis. Och så kanske vissa tänker så, men det är inte så litet, men då får ni tänka att Simon sitter ju bakom ett förstoringsglas nu, så att det ser ordentligt. Simon lyssnar på ljudböcker, inte för att han vill, men för att han är för liten för att läsa. Hej Simon, det var askul att ha dig här och jätteroligt att få göra specialisterna med dig. Och jag önskar dig ett långt och lyckligt liv till skillnad från många av ditt folk. Tack för att du kom. Petrina Solons! Det var en tuff start. Nu äntligen så är det dags för Johanna Wemgren. Det är jag själv som har skrivit det här och ändå blir jag förvånad. Det heter ju Wagrell, det är jätteroligt. Du märkte att jag gjorde ett skämt där om att folk kanske inte riktigt känner till vem du är. Men det ska ni veta faktiskt att Johanna är en av Sveriges hårdaste arbetande konsultchefer på Defined Science and Engineering. En av de hårdaste arbetarna där, det får man ändå säga. Det har ju kommit upp här att Johanna har vunnit den här tävlingen, vad heter den, Amelia Comedy Queen. Det är en tävling då, stand-up comedy med bara tjejer. För att vi killar har den där större förmågan, om vi är med i en tävling så vinner vi alltid. Och, vi kan liksom inte ta steget tillbaka och låta tjejerna få glänsa liksom, så då får de ha en egen tävling. Och den vann du, ja det gjorde du. Bäst av alla tjejerna. Det är året då, ja. Men det var roligt, när du vann det, Amelia Comedy Queen, så blev hon kallad för Sveriges roligaste chef.
Sveriges roligaste chef. Så jävla dumt. Det som var Sveriges tjockaste anorektiker. Ja, det är väl bra. Sveriges rikaste tiggare. Wow! Sveriges roligaste chef. Det som var skryta med att ha vunnit SM i Poetry Slam. Som du har gjort, ja, mycket bra där. Jo, men det är ju ändå alltid någonting, Johanna. Sveriges roligaste chef. För det är som Elinor var inne på, du liksom lite så, du ser så himla vanlig ut. Man vet inte riktigt, är hon snygg, är hon ful, man vet inte. Är hon smal, är hon tjock, jag vet inte. Är hon tråkig, är hon rolig, jag vet inte. Är hon här, är hon inte här, jag vet inte. Det kvittar liksom. Så att det är ändå gött att ha någonting. Du ser så fruktansvärt vanlig ut. Det skulle kunna vara så ansiktet utåt för Hem och skola. Henry Bowers, ansiktet utåt för hemorrhoid. Ja. Poetry Slam, leka med ord. Yeah. Jag kan det du gör, du kan inte det jag gör. Nu är det dags att välkomna upp en av Sveriges absolut roligaste konsultchefer på Defined Science and Engineering, Johanna Wagell! Tack, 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 tack. Simon Svensson. Om två helt vanliga människor fick ett helt vanligt barn. Som bara blev lite, lite CP. Du är liksom stand-upens motsvarighet till ett kommunalråd. Superviktig för typ 30 pers. På bara möllan. Vi känner ju inte varandra så bra, du och jag, Simon. Det gör vi faktiskt inte. Jag vet inte så mycket om dig, som så många andra. Men jag tror ganska mycket. Vet du vad jag tror? Jag tror att du aldrig varit bäst. Jag tror att du aldrig varit bäst på något. Jag tror att det är därför du är kompis med Jofi. För att få vara bäst. Men ser det sket sig det med. Ja, så kan det gå. Johannes Finlaxson. Eller som din mamma kallade dig när du föddes. Aj! Det är ingen hemlighet att du föddes med hjälp av gaffeltruck. Det ser vi alla. Is it a plane, is it a blimp? Nej, men fy fan, jag är så trött på det här nu faktiskt. Jag vet inte, hur många år ska du göra det här? Sitta här på en jävla roast-scen och bara säg tjockis-skämten nu. Kom igen, på riktigt. Är vi inte trötta på det här? Varje år ska du roastas. Åh, Johannes, han är både skallig och tjock, va? Det är nästan som att han vill vara ensam och ledsen. Så ska vi hålla på. När ska vi börja prata om det fina med Johannes? Va? Kanske när vi får reda på vad det är. Vet du vad jag gillar med dig, Johannes? Att du... Alltså, du dömer liksom ingen. Va? Du skulle aldrig snacka skit om någon annan. Va? Det är så jävla härligt med dig. Inte sitter du och myser när det går dåligt för någon. Eller hur? Inte fan sitter du och snackar skit om folk det går bra för. Aldrig. Fy fan, missunna någon lite framgång. Trots att du står här år ut och år in. Och bara stampar och stampar. Va? Som att du försöker jämna till ditt jordgolv. Där hemma. I din fattiga lilla bostad. Det är som att du inte vill att det ska gå bra för dig, för din enda drivkraft är missunnsamhet. Ett räkneexempel till dig, Johannes. Om du har 3 äpplen, du äter 2 och slänger 1. Hur många kommer gråta på din begravning? Woo! Är vi igång. Petrina Solange. Jag fattade att Petrina var lesbisk första gången jag såg henne äta kebab. Åh nej, Petrina, det är inte för att jag är rasist som jag inte vill ligga med dig. Det är för att du är svart. Och för att jag sett dig äta kebab. Johannes och Petrina, ni är typ det roligaste jag vet faktiskt. Ni är jätteroliga, för ni påminner mig om bowling. Klotet och käglan. Älskar bowling.
Elinor Svensson. Kul. Ansiktet utåt för bullfitta. Du brukar säga så här: jag vet inte om det är okej att jag skämtar så mycket om abort, för jag har aldrig gjort någon abort. Men jag tror att det är så här, jag tror att det är okej att du skämtar om abort, för du var så nära att bli en abort. Det är liksom... Du sa ju i senaste arkivsamtal att du var väldigt avundsjuk på mig, att du kände dig missunnsam mot mig och sådär. Och grejen är att, alltså det här har vi pratat om, liksom det är okej, för jag, men så kan jag också känna. Det går ju mycket bättre för mig. Det gör det ju verkligen. Alltså det är synd att du känner så, men det är jag som blir uppringd av parlamentet. Det är jag som får skriva för tv. Det är jag som får skratt. Det är ändå kul för dig, för du får köpa under jord. Så det är ju härligt under jord. Härligt att bara de som är bäst köra. Visst är det så? Och alla som Johannes någonsin har jobbat med. Robin Paulsson, han är väl lite härlig ändå? Jag var med när han körde på underjord. Eller nå, du har undercut, näsring och en kille med nagellack. Är det inte dags att du bara kravlar ur den där garderoben? Någon jävla gång. Albin Olsson. Mm. Man är inte rolig bara för att man är fattig. Det är inte så många som vet det, men Albin slår sin tjej. Och nu får inte du bli arg på mig, Albin. För då slår du din tjej. Du är snäll och rolig faktiskt, Albin. Det tycker jag verkligen du är. Du har hittat nyckeln till framgång. Och sen har du gett bort den till alla du känner. Fan vad bra det går för alla andra. Du har väldigt mörka skämt om att din pappa dricker och slår dig och sätter på din syrra och sådär. Det är som att läsa Elinor Svenssons dagbok. Anton Magnusson, det vet vi sen innan, han är ju väldigt lik Lasermannen. Det är lite svårt kanske för er att se det, för det är mest på insidan. Jag vet inte, du ser ju så dåligt, Anton. Är det säkert att du blev misshandlad av din tjej? Det var inte bara så att du gick in i en dörr. Det är kul för dig att du hittade bög-Jimmy, för då hittade du någon som också gillade övergrepp. Henry Bowers, jag känner inte dig alls, men du är en tönt. Det är liksom spoken word, rap, du flyttar till Malmö. På riktigt, du försöker bara hitta ursäkter för att fortsätta vara vit och ha dreads. För övrigt, Anton Magnusson och Mr. Cool, jag tycker liksom Nils och Henry. Vad var det? För jävla byte om namn. Men nu är vi framme vid kvällens huvudperson, Simon Gärdenfors. Fan vad härligt. Du har skaffat hårimplantat. Det har du gjort. Does the carpet match the dreams? Har du skaffat hårplugga på kuken? Det är det jag frågar. Vi kan ta det sen. Simon är ju halvjude. Ja, halv och halv. Han är kort. Man får ju ofta höra det om Simon, och det stämmer, du jobbar ju jättehårt. Du jobbar hårt och jobbar hela tiden. Vad är det du jobbar på hela tiden? Vad är det? När jag skulle köra stand-up i din anda på Oslipat, alltså det tog 30 minuter och jag rev. Det är så jävla lätt att skriva Simon Gärdenfors skämt. Vad är det du jobbar på? Är det schemat? Är det schemaläggning du sitter och jobbar på? Jag tänkte, jag skrev ett precis innan så här, Simon Gärdenfors skämt, som jag tänkte bara dra nu för att visa hur riktigt lätt det är. Alltså man kan väl börja lite så här, när jag var liten och inte ville äta upp min lunch, och sa lärarna, tänk på barnen i Afrika. Jag tyckte det var lite konstigt. Vad är grejen med det? Så jag frågade så här, varför ska jag tänka på barnen i Afrika? Och de bara, för att de svälter. Ja, ni fattar, det är en skitlång setup. Det är typ 5 minuter. Jag slutar med någonting i stil med, så nu måste jag se ett svältande barn för att kunna komma min tjej i ansiktet. Men där. Superlätt. Superlätt. Alla snackar också om att det går så jävla bra för dig hela tiden. Alltså, det gör det ju. Men lite perspektiv här, snälla. Det är väl rimligt att det går bra för dig så här i slutet på karriären. Man tänker inte på det, men Simon är 55.
Simon, vad fin du är som ställer upp med. Jag tycker du är fantastisk. Tack så mycket för mig. Johanna Wagerfjell! Vilken jävla kväll, eller hur? Nej, det var inte så bra kväll. Nej, du är... Det blev mycket applåder, jag fattar precis. Nu, mina vänner, så är det dags. För en vass tunga, nu är det Anton Magnusson. Håll i hatten nu, Henry Bowers. För att annars syns det att du inte har... De sitter fast i håret. Anton Magnusson. Nu ska du veta, jag räknar dig som en kompis. Kompis. Du känner Albin, eller hur? Ja. Då är du min kompis kompis. Du började göra det känd som rappare och då var det roligt för att det rimmar. Nu är det roligt för att innan du är klar med ditt första skämt så tar det 3 timmar. Battle rap! Yeah! She! Han pratar långsamt, det var det som var skämtet, ja. Men då får jag vara lite snäll också. Fan vad snygg du är. Näst snyggast här efter Simon. Ja. Snygg kropp också. Jävla trevlig är han också. Fan ömsint och fin. Helt otroligt. Alltså den här, hur kan den killen inte... Alltså att jag aldrig sett honom ihop med en tjej. Är det så? Alltså det var så länge sedan Anton hade en flickvän att hans ögonsjukdom blivit en bögonsjukdom. Det var bra. Det var jävligt bra. Ja. Nej men för fan Anton, ut med det nu. Ut med det nu. Du måste ju vara homosexuell. Jag får inte ihop det annars. Det är ju bara så. Det är inget att skämmas för att vara homosexuell för helvete. Du om någon borde ju veta att dina texter är bara på skoj. Eller? Du vet, Mr. Cool är en karaktär som du brukar säga. Det är på skoj, ja för helvete. Du, en gång så spelade vi in en podd ihop. Minns inte vilken. Det kanske var Anton Magnusson podcast. Alltså det kvittar ju för att alla poddar du är med i blir Anton Magnusson podcast. Det är bara du som pratar, herregud. Berättade om ditt gamla ex då som var en tjej, tydligen. Och då, det var samma historia som Elinor tog upp, att den här tjejen då var otrogen och psykopat. Och det är väl ändå ödets ironi, va? Att du har en karaktär som heter Mr. Cool som är otrogen och psykopat. Och så blir du ihop med en otrogen psykopat. Hur kunde det, är lite som att din kompis karaktär, vet han, Bögim, i den karaktären skulle bli ihop med dig. Ja. Hur blev det så här? Nej, men han är supertrevlig. Ibland snackar han skit bakom ryggen på folk, det gör han. Han skulle förklara för mig den här äta bajs-tour-affischen. Vet, han står och äter bajs. Skulle han inte förklara för mig så, vi äter inte riktigt bajs. Nej, jag fattar inte. Så sa han så. Men det var, alltså, det var ju bara, alltså, det var ju Elinor Svenssons skämt. Vi var så jävla elak. Fy fan. Välkomna nu upp, ut ur garderoben. Anton Magnusson! Tackar. Jo. Ja, vad fan. Jag ser ju dåligt, va? Det är rätt stort så. Alltså, det är inte så är det ju. Då ska vi se. Då börjar vi här roasta lite. Då har vi här Johannes Finnlagsson. Din jävla pratkvarn. Simon Svensson. Ska du på maskerad eller? Albin Olsson. Vad stora öron du har. Petrina Solange. Din feta jävla neger. Johanna Wagerfjell. Ser lite ut som en gris. Jo då. Nils.
eller då Henry Bowers, Nils Jansson. Du brukar ju raka bort mustaschen. Att du har liksom skägg och ingen mustasch. Det är lite så tvärtom. Från hur man brukar göra. Men det brukar ju vara tvärt att man kanske så rakar bort skägget. Men har mustasch. Nils Jansson, då tänker jag så att det kanske finns en Jan Nilsson. Som liksom inte har något skägg men en mustasch har han. Och han har kanske så en flickvän vars barn från ett tidigare förhållande han inte behöver ta hand om. Och hon kanske har så naturliga bröst. Alltså, så, lite små men ändå lite mer så modernt, mindre 90-tal. Och hon kanske är helt så psykiskt stabil. Liksom. Hon är inget sånt. Så kan det ju vara. Alltså det kan ju vara så. Och han, Jan Nilsson, han är dålig på att rappa. Alltså rent tekniskt, inget flow. Men han har underhållande texter har han. Det har han, ja, faktiskt. Ja, Albin Olsson här ikväll, min kollega från specialisterna, eller jag, du hoppar in där på något sätt. Albin Olsson, mannen som har blandat ihop skämt med vad fassan sa. Det kan vara lite vad som helst, han kommer. Det kan vara, farsan sa det, stigar ska man ha, stigar, när man så ska rensa i tåg, där vi det här. Stuprör och sånt va, kvistar och löv samlas, ska man ha en stige så att i fassa, vilken gubbe. Jag vet inte. Kanske mer vad farsan sa än ett skämt. Nej men faktiskt, du är en av mina närmsta vänner nu för tiden ju. Vi har ju bott ihop. I 2 år bodde vi ihop i Stockholm. När han hörde av sig till mig så föreslog det. För han visste jag ville flytta till Stockholm. Så sa han det, vi kan flytta ihop och bo ihop. Och jag fick sån bild i huvudet, det här kommer att bli legendariskt. Anton och Albin. Albin och lite så Joey Chandler. Så det tänker man ju, det är det man tänker. Tråkigaste 2 åren i mitt liv. Fy fan. Han och hans flickvän Ramona, de satt där i 2 år och tittade på den kampen om tungvattnet. Satt de och tittade på. I nästan 2 år sen mot slutet blev det Suits, skulle de titta på då. Suits. Ska vi hitta på något roligt? Nej, vi tittar på kampen om tungvattnet. Jaha. Ja, nej, men det var det om Albin, ja. Johanna, är du tjock eller smal? Jag vet det där, du ser ju ut så som du gör. Och det är näsan där på, va? Lite... Man har aldrig sett en sån näsa innan. Alltså det är ju svårt att avgöra. Är det grisnäsa? Är det inte riktigt? Men den är ju spetsig. Och lite så... den är lång men inte... Alltså den är inte stor. Men den är liksom... Den är en helt egen kategori på något sätt och vis. Så det gör ju att det blir ju obehagligt att titta på dig. Du jobbar på Tankesmedjan, gör du? Och där är det ju då politisk satir, uddlöst ska det vara. Gärna, det kan ju hända så kanske Johanna skriver en text, hon kommer in producenten direkt. Det är för mycket udd! Stryk, gör om det är för mycket udd. Men så får vi lyssna på det, den uddlösa satiren sen då. Så tänkte jag igen lite hur det är då att få lyssna på uddlös satir. Så då ska jag rosta dig med lite uddlös satir här. Johanna Wagrell, du ser ju ut som Donald Trump. Ja. Sen får man ju rösta hur man vill. Ja. Simon Svensson är här. Han är ju utklädd. Men du, trots det så har du ju blivit pappa. I år. Ja, men du...
Simon Svensson blev då pappa i år till de har fått barn. Ja, det är där vid årsskiftet. Och då får man gratulera, en söt liten grabb blev det. Grattis, grattis. Hoppas han inte dör. Får man ändå hoppas att... man vet ju aldrig, för sånt händer ju, Simon. Alltså, det är ju väldigt sällsynt, men det händer att så små barn också kan gå bort hastigt. I sömnen och så kan det... Alltså, det är ju helt... Så det ska du veta. Men jag tänkte ändå så här lite ta tillfället i akt och kanske så bara gissa när din son kommer dö. Så då gissar jag på år 2023. Bara gissar så. Och just nu så kanske det inte är så roligt, men tänk om det händer. För detta spelas ju in och så kan man gå tillbaka och lyssna. Hur fan visste Anton det? Och Simon, han blev ju tvungen då och liksom var väldigt så ledsen och förkrossad och lite imponerad samtidigt. Och jag har ett begravningstal, att det blir lite så. Jag dyker upp på begravningen och så säger så då... Vad var det jag sa? Vad var det sa jag inte? Nycklar ihop lappen och bara kastar så i papperskorgen. Den sitter direkt. Så jävla cool man hade varit då. Petrina Solange är här ikväll. Kul. Du har ju OCD. OCD, vad är det? OCD. OCD, är det så motsatsen till en CD-skiva eller? En OCD som du har. Vad är det? Hur ser de ut? Är det så som en liksom, de kan inte vara runda och de kan inte vara platta, så det blir någon form av kub som du inte kan lagra information på, som du går runt med. Jaha, det här är en tunn. Ja, det är dumt. Johannes Finnlaugsson här ikväll också, och tjock, han sa till mig, för det var så här att det bara en månad sedan och så sa, berättade Johannes det, att han skulle ta en vit månad för han ville gå ner 10 kilo, sa han. Man sitter där på trös med en öl och håller masken så, jo. Det är klart du ska, så det är 10 kilo du tycker. Det är lite som man sitter som en dömd pedofil och han bara så här, fan, måste sluta knulla barn på tisdagar då. Så, det är så, ja, jo, kanske. Om du ändå ska så kör för fan. Men jag tror på dig. Man tänker så. Johannes framför spegeln, när han fattar det beslutet så, oh herregud, nej. Jag måste nog gå ner 10 kilo. Elinor Svensson, också ikväll. Elinor Svensson, hon har ju olika stora öron. Det är inte många som vet, men du har ju ett litet öra och ett stort öra. Det är liksom ett litet, lilla liksom bara stannar i växten. Och det stora bara fortsätter växa så. Det är större. Det är lite... Det ena är Elinor och det andra är Sandrilar. Nej, men Elinor... hon har pojkvän. Vet ni vad Elinors pojkväns penis och de här två rackarna har gemensamt? Både har varit i din mutta. Ja, de har varit, ja. Mm.
Nej, jag ska inte bli för grafisk. Nej, men faktiskt, för du har ett lyckligt förhållande nu. Min pojkvän Daniel heter han, eller som Elinor kallar honom då. Tyvärr inte Isidor. Men nu för oss då till kvällens huvudperson, Simon Gärdenfors. Gärdenfors, vad är det? Han är så konstig, Simon, alltså. Man vet aldrig vad han blir arg över. Alltså, jag minns när han började dejta Angie. När man dejtat ett tag så gick jag och Simon och promenerade för oss själva, så sa han till mig: ja, jag hade uppskattat om du inte låg med Angie. Så. Ja, men det är väl självklart. Alltså, ni har ju dejtat ett tag. Varför skulle jag ligga? Ja, men det är ändå. Vi är ju inte tillsammans. Du hade inte kunnat bli sur. Sen tappade jag ett pommes frites på hans golv. Fly förbannad blev han. För det lämnade en liten fettfläck där på golvet, nämligen. Så ett obehandlat trägolv som man kan ju behandla dem visserligen. Nej, men då skulle jag vilja göra ett litet test där, kanske så. Bara dra med mig Angie upp när Simon inte är hemma. Han är iväg på något möte med Comedy Central och 2T, deras lyssnare. Och så drar jag med mig Angie upp och så lägger man där, pumpar henne kanske ordentligt. Och Simon kommer hem och då har jag lagt ut ett litet pommes frites. Bara för att se vad som händer. Han kommer bli förvirrad. Så. Varför ligger det på en frites där? Jag vill inte störa nu medan ni älskar med varandra. Men... Nej, men han är ju så konstig, va? Han är ju också jude. Han har skrivit en bok som heter Död kompis. Som handlar om hans kompis som är död. Och... Ja, det ska jag ljuda till dig. Lite så. Din bästa kompis från gymnasiet dör. Och du tänker, hur ska jag tjäna pengar på detta? Ja, men du är en provokatör, det är du, eller försöker. Och provocerar. Han har ju det här far och son med Fred Larsson. Och de provocerar. Det är ju så. Bara västvärlden. Vilka två stora hälsoproblem har vi? Jo, det är fetma och det är alkoholism. Och de gör dubbel margarita. Om en drink och en pizza. De bara så, fuck you, vi provocerar. Vi skiter i. Visst, det här är kanske ett hälsoproblem i västvärlden, men vi skiter i det. Vi är provokatörer plus att vi har så färgglada kläder. Jag vet inte, jag gjorde så mycket där med lägenheten tog vi upp innan också. Vad gjorde ni mer? Ni var just det, ni byggde en sån gayklubb på Putins tomt. Det är också så ett stort fuck you. Bara så, homosexuella får oss att finnas. Det är också provokativt. Sprang in. Klädde ut sig till Jesus och sprang in till en kyrka. Så vi, fuck you, vi sa det här kanske var provokativt för 200 år sedan. Hur provokativt är det inte nu när vi gör det? Jo, för mig blir det ju provocerande. Och så, jag kan tänka mig, du även som barn, att Simon var provocerande. Han kanske så när hans föräldrar var ute på en liten trip. Så han var ensam hemma och hans föräldrar kom hem. Så hade han städat hela huset. Fuck you! Jag skiter i att barn inte brukar städa. Men jag älskar dig, Simon. Du är en nära vän och en jättebra kollega. Tack så jättemycket för mig. Anton Magnusson! Yeah! Ni som kan räkna ser nu att Anton Magnusson var den sista roastern ut. Så nu ser man hur det börjar bubbla i Simon. När ska jag få er tillbaka? När ska jag få er tillbaka? Inte riktigt än, för att vi har en hemlig gäst. För er som tycker kvällen var för kort.
så tänkte vi kastar in ännu mer härligt. Men ni kommer inte bli besvikna, för nu jävlar fan, nu, om ni tycker det här gänget är ett gäng sopor, nu kommer det fan en jävla legend inom svensk standup. Många beskriver honom som den roligaste i Sverige samtidigt som han är den tråkigaste i Sverige. Det är väldigt svårt att vara det, men en person kan, och det är Peter Wahlberg! Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Jättekul att få vara här och uppleva denna, vad det nu är för någonting. Jag har ju varit ute på turné nu nyligen med Simon, och då passade jag, då tänkte jag att jag blev inbjuden av Simon och hans kollega att komma hit och säga ett par välvalda ord om just Simon Gärdenfors, som är tyvärr kvällens huvudperson. Och jag hade gärna velat prata om er också, men det hinner vi inte. Det här drar ju ut på tiden och så in i helvete. Denna organiserade mobbing. Och jag har ju aldrig egentligen velat, och det är, jag hade kunnat säga ett par välvalda ord, men jag har haft som princip någonstans hela livet att aldrig sparka på dem som ligger. Men jag tänkte att sanningen måste fram om Simon Gärdenfors. Jag antar roasten och tar mig ner till Malmö. Och för det är ju en sanningen måste fram, Simon. Jag blev inbjuden av Simon nu bara i förra veckan till hans podd. Och blev återigen utskälld. Man tänker, gud vad kul det ska bli ändå att få vara med i ett radioprogram och få sitta och prata lite sådär. Man förväntar sig inte att bli utskälld i en timme. Hånad, häcklad, lismad, lurad i en sån jävel uppdragen i din lägenhet. Och sen bara få sitta och höra smädelser och krumbukter och sladder som du dessutom tror på. Riktigt obehagligt var det. Första gången jag verkligen fått uppleva just det där, när någon sådär gement gillar en fälla och sen bara genomför ett sånt avancerat smed som nu då ska bli offentligt. Mina tavlor var värdelösa. Jag var en hycklare. Och jag var elak. Och jag var snål. Samtidigt måste jag ändå säga det att du själv är ju verkligen tyvärr en person som verkligen infriar alla de grejerna som du anklagar andra för. Du är tyvärr just det där som vi har, som alltid haft den här lite obehagliga fördomen om det judiska folket. Den judiska, som det där lismandet. Det där in i roten lite snåla utan att egentligen, nej, jag är inte snål, men det sitter så djupt i dig, har jag märkt under den här lilla turnén som vi har haft då. Det är så häpnadsväckande grejer jag har upplevt, ni skulle inte tro det. Vet du om att den här mannen som sitter här tar en tupplur en gång om dagen? Bara en sån sak är så jävla B in. Han är ihop med en kvinna som är dubbelt eller hälften så gammal. Vad ska du nu säga till henne om ni nu råkar binda er ordentligt? Må Gud hoppas att hon kommer över det här. Det här
hon är väl en kändiskåt på något vis. Så jag säger, ja, jag behöver en tupplur. Det är ju så jävla småbojligt. Och det är där det kommer fram att du är ur en småbojlig släkt och familj. Din pappa är akademiker, du har vuxit upp i Lund i småbojliga familjeomständigheter. Och där kommer det fram, det är där du vittnar för oss alla. Tupplu! Bestämmer vi att ditt smeknamn blir Dr. Tupplur. Som tack i alla fall efter att jag blivit hånad i en timme i hans hem, så tyckte han ändå synd om mig lite grann, för det var en chock för både mig och han själv. Så fick jag den här boken då, den här serieboken 120 dagar med Simon Gärdenfors, där han åker runt och bor hos folk och allting verkar positivt och trevligt och jag börjar läsa den här boken och tycker först kanske vad roligt det är. Vad trevligt ändå, lite roliga teckningar och sånt, och sen sakta men säkert kommer jag på då att detta är ju ingen seriebok. Det är ju en studie i brott. Det är smäd och det är knullerier och det är lurendrejerier av minderåriga. Det är kokain och det är hascherier. Och de lurar folk från Sveriges Television i någon form av fiktivt reportage och sen bara skrattar de bakom ryggen på dem när de åker därifrån. Sådär som bara du kan. Sådär gemint lismande och lurendrejat. Och det är ju det som vi ser i den här boken och som vi gång på gång återkommer till. Du lurar dig på andra människor. Som en liten råtta. Gnager du dig in i andras hushåll och bekantskap. Och sen bara drar du byxorna av oss allesammans och tjänar pengar på det. Och som vi har hört här ikväll då, även om väldigt närstående personer i din omkrets. Fy! Ja, det här, ja, listan kan göras hur lång som helst. Det här, bara det här jävla drabblet med uppenbar satir och allt det där. Alltså att man kan säga i princip vad som helst, hitta på vad som helst, smäda, håna, raljera och sjunga hemska, hemska, hemska låter om både det ena och det andra. Och sen bara tvår man sina händer så som ni i er släkt har gjort många gånger. Ni är van att två era händer. Och så säger man då i någon form i en slags efterkonstruktion. Ja, det är bara uppenbar satir. Hela ditt liv. Hela din mors förlossning. Allt du tar i, allt du går fram i. Det är uppenbar satir. Och med dessa ord vill jag ändå gratulera dig. För att det är ändå härligt att du finns med dina små gulliga ögon. Som du också framhäver här i den här boken. Att du har, att det är med dem du tar dig fram. Med dina små gulliga, pliriga ögon. Lyckas du få min dåliga säng. Gång på gång på gång. Ja, som sagt, tack så mycket för att vi kom. Simon Gärdenfors. Yes, Benny Olberg.
Jag visste det. Jag visste att ni skulle älska det här, Malmö. En äkta antisemit. Vad kul. Äntligen en talesperson för oss alla här inne. Oh, nu bubblar det va, Simon. Nu är det strax du. Man ska... Men innan då Simon Gärdenfors kommer köra sitt svar här, så gissar jag att han kommer berätta för er när han ska gigga den kommande tiden. Så jag tänkte att jag gör det istället för dig, för det tar sån jävla tid när du ska göra det. Stockholm 25 maj, Göteborg 1 juni, Stockholm 14 juli, Stockholm 15 juli, Malmö 18 augusti, Stockholm 26 augusti. Så gör man, Simon. Om man vill inleda sin podd på ett jävligt tråkigt sätt men ändå ha kvar lyssnarna, så gör man. Ja du, du är det ju du här, du är det ju du. Men jag bara tänkte innan du går upp att jag kunde få önska en grej. Att du kan komma upp här och dra ett sånt här skämt, mitt favoritskämt som du drog där i slapp timme. Det är så himla roligt. Nu ska inte jag bestämma så, men det var så jävla roligt det här att majskolv och bajskolv. Att det låter likt. Hur gick det till på det mötet? Gud, vi har hört att du skriver ett skämt om dagen, men du behöver inte skriva så roliga skämt. Då hinner du inte göra någonting annat ju. Du, det är ganska kul med den här rockgruppen Kiss, att det är ju också urin. Du får det av mig, så kan du ta ledigt imorgon, säger man. Undrar dig att ta ledigt imorgon, men nu äntligen ska vi få höra podcastern, stupan, serietecknaren, våldtäktsmannen Simon Gärdenfors! Mm, det var hårda ord. Det var mycket saker ni tagit upp ikväll som ni visste var väldigt känsliga. Men ni sa dem ändå. Det var taskigt. Ni ska ändå föreställa mina vänner, sa jag. Men... Så jag bestämt mig nu att efter den här roasten så kommer jag ta livet av mig. Och här kommer 13 skäl varför. 1. Peter Wahlbeck. 2. Elinor Svensson. 3. Anton Magnusson. 4. Petrina Solange. 5. Simon Chipman Svensson. 6. Albin Olsson. 7. Johan Wagrell. 8. Henry Bowers. Och 9-13. Johannes Finnlaugsson. Han fick många siffror. För han är jättetjock. Mm. Nej, men det är ju ni som ska mest skulden för det här självmordet då, liksom under jordgänget. Eller det är lite komplicerat. Det är ett företag är under produktion, er klubb är under jord och er stand-up är under all kritik. Men det är en fin panel ni har fått ihop här, tycker jag. Det är liksom... En rasist, en tjock, en svart, en som är dum i huvudet, en som är ful. Och sen förutom Petrina... så har vi 7 andra härliga original. Mm, vi kan börja med då Roastmaster Simon Chippen Svensson. Som han också kallas. Det där extremt osmickrande fotot av Per Gessle, som ni säkert minns. Simon Chippen Svensson, han är passivt aggressiv och lider av mindervärdeskomplex. Något han döljer genom en kaxig attityd och lite fräsiga attiraljer. Så han är den vita Felicia Jackson, skulle man kunna säga. Men du skaffar först en halstatuering, sen skaffar du ett nytt barn. Och skillnaden där är ju att halstatueringen kommer vara för evigt. Och ditt barn kommer dö 2023. Sen har vi Anton Magnusson. Mr. Kuhn-formade hornhinnor. Ja,
då är Kenneth Kronos. Och förutom det så har du ganska nyligen sjunkit in i en klinisk depression. Så här kommer min imitation av Antons kliniska depression. Hej. Då är Antons kliniska depression. Nej, men jag trivs bra i Anton. Han är ju för stolt för att söka hjälp också. Så jag kommer kunna bo kvar här hur länge jag vill faktiskt. Sen, ja, han har ju många väldigt nära vänner också som jag kan låta mig själv gå ut av och förstöra deras liv också. Anton, han har ju blivit anklagad för rasistiska texter och så, men även privat, han är fördomsfull som en arab, så han... Men han är också lat, kommit fram, han är lat som en afrikan. Om man då hade förstått det själv, hade han insett att människor är lika mycket värda. Så hade han släppt vara så fördomsfull. Elinor Svensson. Ganska trött nu för tiden på att höra om att hon ser lesbisk ut. Så för att flytta fokus från det så har hon nu skaffat en pojkvän. Som ser ännu mer lesbisk ut. Men jag tycker du är sexig, Elinor. Och det är för att jag tänder på kravlöshet. När man ser det tänker man ändå att det här är en kvinna som inte har rätt att ställa några som helst krav överhuvudtaget. Men vi har aldrig varit intima på det sättet sexuellt. Anton berättade ju däremot att han har fingerpullat dig. Och ja, ni hånglade och så här. Ni hade aldrig fullbordat samlag. Det var ju, det fanns ingen kondom till, nära till hands. Och då bangade Elinor. Elinor, klinisk depression, det är inte sexuellt överförbart. Du kanske tror det så här att nej, men han tog mig på pattarna. Det är därför de började se så deppiga ut. Han har smittat. Albin Olsson, det är ett stort öra, en stor ära att ha det här ikväll. Du har just kommit ur någon form av depression. Förra året gick du in i väggen och du fick då råd av din flickvän Ramona som du under många år misshandlat psykiskt. Men jag är stolt över dig, Albin. Du som sagt var ju klasskamrat och barndomsvän med Björn Gustafsson. Och han slog igenom långt innan dig. Och när du började med stand-up så var han en stjärna. Och, det var inte så lätt för dig. Han gav dig ingen hjälp överhuvudtaget i karriären. Men det är det som jag tycker är det starka. Att du har visat liksom att helt utan hans hjälp så har du kunnat skaffa fans och ett namn. Bara helt på grund av mig och Anton. Sen har vi Henry Bowers. Vi har mötts tidigare i en rap battle. Och då hade jag letat fram en offentlig utredning från Uppsala tingsrätt. Den här gången har jag letat fram ett nytt dokument. Nu är det journalanteckningar från... psykiatridivisionen vid Akademiska sjukhuset i Uppsala. Och läkaren skriver att patienten uppvisar ett beteende som präglas av extremt långa och ofattbara setups. Och svaga punchlines. Detta kan leda till problem i patientens framtida yrkesverksamhet. Till exempel om han någon gång deltar i en roast-panel så kommer den som roastas kunna förbereda någon form av dokument som hånar patientens långa setups. Nu har vi Peter Wahlbeck. Ja, det var svårt att veta och vad som gör dig riktigt arg. Det var egentligen bara en sak som du så här bad mig att inte göra. Och det var då en intervju jag gjorde med tidningen Nöjesnytt från Jönköping som flera gånger bad mig, kan du sluta läsa upp den? Det blir för mycket fokus på mig här. Så här kommer den.
Då är frågan, förra frågan. Du, Wahlbeck, känns ju som ett marriage made in heaven. Eller hell för vissa, inom parentes. Hur kommer det sig att ni valde att samarbeta? Alltså, jag har fått intrycket av att Wahlbeck bränt alla andra broar i nöjesbranschen. Och att jag var de enda av de sista halmstrån hade kvar och klamrat sig fast vid. Anledningen till att jag valt att samarbeta med honom tror jag beror mycket på självskadebeteende. Sen fortsätter jag för frågan. Varken du eller Wahlbeck är speciellt rädda för kontroversiella ämnen. Finns det något utstuderat syfte för publiken att känna sig obekväm eller att chockera? Eller tar du bara upp ämnen som du tycker är viktiga? Och då svarar jag. För min del så är enda syftet med provokativ humor att vara rolig. Peter verkar mer ha fruktansvärda åsikter på riktigt. Som man bara luktar på scenen. Sen har vi Johannes Finnlaugsson. Din tunnhåriga jävla loser. Petrina Solange. Vad är det för jävla namn? Petrina, du tar upp mycket av de här som vi i branschen kallar för lågt hängande frukter. Det var det här med pedofili och det är liksom, i branschen har vi ett uttryck, lågt hängande frukter, det är de här, det första man tänker på med, liksom, så plockar man de frukterna, väldigt enkla skämten. Och det gör Petrina väldigt ofta, det är de här lågt hängande frukterna. Det är inte på grund av din hudfärg som vi kallar dig bananplockare, Petrina. Det är på grund av skämten. Men du har en väldigt bra timing i din humor. Det är extremt bra timing faktiskt. Det är liksom någon slags rytm du har i blodet, skulle man kunna säga. Men jag har en sista fråga till Petrina. Bara, om det nu inte är något fel med att vara lesbisk, hur kommer det sig då att det borde vara skottpengar på homosexuella? Tack så mycket, men nu ska jag ta livet av mig. Se vad jag har fått här.